Avsnittet presenteras i samarbete med Advokatbyrån Ola Tingvall, specialist på brottmål. Så, varsågod. Tack. Jag tycker att de har gjort en sammanställning och jag har inte haft några större synpunkter på den. Så jag tänker hålla mig relativt kort. Jag har hittat mikrofonen nu. Där har vi mikrofonen. Jag står bättre nu. Mycket. Vad bra. Som sagt, tingsrättens sammanställning sammanfattar ju parternas inställning i vart fall vår. Men jag tänker ändå dra en kort sakframställan. Kan också säga att det kan vara så att jag under dagen här och över morgondagen blandar ihop Sigfridsson och Lars Sigfridsson AB. Det har varit lite förvirring i mina inlagor, delvis kanske också på min sida. Men jag ska försöka göra mitt bästa för att förtydliga det så att vi inte får någon missförstånd. En kort bakgrund. Det här kommanditbolaget vi pratar om bildades 1989. Lars Sigfridsson AB, Billy Pops Musik AB, Olle Jönsson Produktions AB och ytterligare två andra aktiebolag var kommanditbolaget inledningsvis och kompletterade kommanditbolaget var och är fortfarande LS Musik AB. I januari 2019 gav svaranden in en anmälan till Bolagsverket som gällde avregistrering av bland annat Lars Sigfridsson AB som kommanditdelägare bolaget. Sigfridsson fick information om den här registreringen, kontaktade Bolagsverket och fick del av ändringsanmälan. Han har därefter kontaktat svararnas företrädare och gjort gällande att han fortfarande, eller att bolaget fortfarande är kommanditdelägare i kommanditbolaget och begärt att avregistreringen om detta skulle ändras. Svararna har inte velat medverka till detta och därför sitter vi här. Det är ju vi som är kärande i målet, men målet är ju till största delen uppbyggt på svararnas invändningar. Eftersom vi hävdar status quo, det som har varit ska fortsätta att vara. Så därför blir ju i princip sakframställan en invändning mot svararnas påståenden. Inledningsvis så gör de gällande att Lars Sigfridsson AB uteslutits vid ett möte den 4 maj 2012 eller i kort anslutning till detta. De har också gjort gällande att han har frivilligt eller bolaget frivilligt utträtt som delägare i kommanditbolaget. Och under processen har de också gjort gällande att det finns grund för att utesluta Lars Sigfridsson AB på grund av, som man förstår, konkurrerande verksamhet. Om vi börjar med påståendet om uteslutning vid ett möte den 4 maj 2012 så anges i målet att anledningen till detta är samarbetssvårigheter. Alternativt, som jag förstår det, att Lars Sigfridsson som privatperson slutat som medlem i dansbandet Lasse Stefans och att han därför inte har deltagit i dansbandet. Det är korrekt att Lars Sigfridsson som person inte har varit medlem i bandet sedan maj 2012, men det är inte beroende på att han har slutat utan har blivit entledigad. Och vi kan också titta på protokollet som åberopas i målet, det är aktbolagen 39. Som lyder följande: styrelsemöte i LS Musik AB fredagen den 4 maj 2012 anges vissa närvarande. Det finns en enda punkt, består ett beslut att styrelsen beslut med omedelbar verkan att den lediga Lars Sigfridsson som orkestermedlem i Lasse Stefans. Det är korrekt att det har förevarit ett möte mellan de inblandade parterna i maj 2012 där Lars Sigfridsson har varit närvarande. Vid det mötet har inte diskuterats någonting om att han som privatperson ska entledigas som bandmedlem. Då diskuterats vissa andra saker men inte just den biten. Dagen, eller rättare sagt samma dag, den 4 maj och även den 5 maj så spelade Lasse Stefans dansbandet på vanligt sätt med Lasse Sigfridsson med. Några dagar senare så fick Lars Sigfridsson ett telefonmeddelande och där fick han veta att han hade blivit entledigad som bandmedlem i Lasse Stefans. Lasse Sigfridsson ringde då upp Kia Kylbo som vi ska höra senare idag. Och några dagar senare fick han den handling som nu är ingiven och beror på det målet, aktbolagen 39. Någon förklaring till att han måste sluta som ledamot i bandet har inte getts.
Han förklarade för övriga bandmedlemmar att han önskar vara kvar i bandet under sommaren 2012. Det har inte accepterats av övriga ledamöter i Lasse Stefans bandet. Han har alltså inte accepterat att bli entledigad. När vi tittar på protokollet från det här mötet som påstås ägt rum, så kan vi också konstatera att det avser enligt ordalydelsen ett styrelsemöte i LS Musik AB. Och ett beslut om att entlediga en bandmedlem kan man möjligtvis fatta där, men att besluta att låta en kommanditdelägare utträda eller uppsägas från ett kommanditbolagsavtal kan naturligtvis inte hanteras på ett sådant möte. Svararna gör vidare gällande att Lasse Sigfridsson AB har utträtt och kommanditbolaget på grund av en begäran om utbetalning av innestående vinstmedel. Det rör sig om ett belopp om 93 110 kronor som har utbetalts till Lasse Sigfridsson AB. Beloppet avser den andel som det bolaget har accepterat som vinstandel för år 2012. Beloppet har inte innefattat kapitalinsats i kommanditbolaget. Det har inte heller varit Lasse Sigfridssons avsikt. Ett meddelande har skickats från Lasse Sigfridsson AB genom hans dåvarande revisor till Kia Kylbo att Sigfridsson önskar ut sin vinstandel på 2012. Det kan inte anses medföra att Sigfridsson har utträtt ur ett kommanditbolagsförhållande. Det finns för den delen inget annat i hans agerande som stöder att han skulle ha frivilligt utträtt som kommanditdelägare. Svaranden har i målet gjort gällande att det här beloppet som har utbetalat, 93 110 kronor, motsvarat belopp som hypotetiskt skulle ha erhållits om bolagsskift i kommanditbolaget faktiskt hade gjorts. Det kan inte vitsordas. En sådan uppgörelse skulle ha fattat även rätt till immateriella rättigheter som har ett betydande värde. Dessutom har bolaget faktiskt inte likviderat. Vidare i den frågan så vill vi nämna aktbilaga 40 som är uppe till målet. Det är ett brev från Lasse Sigfridsson AB:s dåvarande ombud till ombudet, dåvarande ombud för svarandebolagen. Och det rör bland annat royalties, men det berör också frågan om andelar i kommanditbolaget. Om vi tittar på sista punkten i det brevet, under punkten övriga frågor, så framgår det av detta meddelande från advokaten att så som Lars Sigfridsson tidigare förklarat är han inte beredd att diskutera en försäljning av aktier och andelar som han direkt eller indirekt innehar i LS Musik Holding AB eller Lasse Stefans Musik KB från ovanstående frågor om royalty bland annat har lösts. De frågorna har inte lösts och de har i praktiken inte diskuterats heller efter 2014. Det måste alltså stått klart för svaranden att Lasse Sigfridsson AB:s uppfattning är att han är bolaget är delägare i kommanditbolaget i vart fall 15 oktober 2014 och därefter har inte förts några diskussioner i den frågan. Hänvisas också från svaranden att skriftliga överenskommelser om utträde har träffats med Hans Sigfridsson och Anders Pettersson som innebär att deras respektive aktiebolag skulle utträda som delägare i kommanditbolaget. Det är riktigt att sådana överenskommelser har träffats i maj 2013. Däremot har det inte träffats en motsvarande överenskommelse med Lars Sigfridsson AB. Vilket inte naturligtvis heller påstås av. Och svarandena vill bara påpeka att den diskussionen att övriga ledamöter eller delägare har utträtt har ju ingen som helst bäring på hur Lasse Sigfridsson ser på saken. Svarandena gör vidare gällande att man har rätt att utesluta Lars Sigfridsson AB som kommanditdelägare istället för att likvidera kommanditbolaget. Grund för detta anges vara bland annat att han har bedrivit konkurrerande verksamhet. Det är korrekt att Lars Sigfridsson, för att försörja sig, har bedrivit verksamhet i Lars Sigfridsson AB. Verksamheten i det bolaget började ungefär ett år efter att övriga bandmedlemmar i Lasse Stefansson beslutat att utesluta Lars Sigfridsson.
Det kan ju knappast ligga till grund för ett retroaktivt beslut i maj primecrime.se 2012. Det här påståendet om uteslutning på grund av konkurrerande verksamhet har inte framförts av svararna förrän, jag tror, 2021, alltså under pågående process. Trots att de omständigheterna borde vara så uppenbara för svarandena, i vårt fall sedan 2013. Något beslut om uteslutning på den här grunden har inte tagits eller ens diskuterats mellan parterna. Så vitt jag vet finns det inga handlingar som styrker att så har skett eller att någon uteslutning har skett på den grunden. Årsredovisningar för kommanditbolaget har Sigfridsson fram till år 2019 dessutom angetts som bolagsman. Ja, avslutningsvis helt kort så har det då i målet gjorts gällande att det finns samarbetssvårigheter i bandet Lasse Stefans. Några omständigheter om detta har vi inte hört i målet och inte sett i skrift heller. Och därför har vi inte kunnat bemöta de här påståendena mer än att förneka att dels att det finns samarbetssvårigheter och framförallt påstå att de samarbetssvårigheter som eventuellt finns är sådana att det medför rätt för övriga delägare i kommanditbolaget att utesluta Lars Sigfridsson AB. Det är ju knäckfrågan i det här målet, vågar jag påstå. Det finns olika uppfattningar om sakfrågor mellan delägarna. Det är inte så konstigt. Det finns dock ingenting som, enligt vår uppfattning som är så allvarligt så att man har rätt att utesluta Lars Sigfridsson AB. Lars Sigfridsson har inte heller förstått att övriga delägare har varit den uppfattningen. Dessutom saknar det betydelse. Avslutningsvis ska jag säga innan jag drar grunderna för talan. Så ser vi fram emot att höra bevisningen i målet. Kan också förutskicka att för det fall framkommer nya uppgifter under förhören, framförallt med Olle Jönsson och Christer Eggersson, så är det möjligt att jag kommer att begära kompletterande förhör med Lasse Sigfridsson för att bemöta detta. Antingen senare idag eller imorgon. Grunderna för talan är som angivet i sammanställningen. Jag behöver inte dra dem, antar jag. Nej. Tack. Och det var de två skriftliga bevisen som ni hänvisade. Ja, också det här beslutet också, då brevet. Ja. Ja, nej. Tack för det. I den delen så har Roland Jensen uppfattat dem rätt. Mycket kortfattat så gör svarandeparterna gällande att Lars Sigfridsson AB har uteslutit som bolagsman i kommanditbolaget vid eller omkring det här mötet den 4 maj. Och i andra hand så har Lars Sigfridsson AB antingen uteslutits eller begärt och beviljats utträde genom parternas handlande i tiden efter den 4 maj. Och med det som avses handlande i tiden efter den 4 maj, då menar vi bland annat att han har begärt utbetalning av innestående medel i kommanditbolaget. Och att den här begäran har accepterats och hörsammats av de övriga bolagsmännen. Och att Lars Sigfridsson därefter överhuvudtaget inte har befattat sig med kommanditbolaget genom att begära att delta i möten, begära ut resultatandelar eller begärt att få granska kommanditbolagets räkenskaper. Utan istället har han då startat en egen musikverksamhet som konkurrerar med Lasse Stefans. Och i tredje hand så gör då svarandeparterna gällande att Sigfridsson i vart fall har uteslutits som bolagsman genom den anmälan om avregistrering som ingavs till Bolagsverket den 7 januari 2019 och som är undertecknad av samtliga övriga bolagsmän. Bland annat säger Lars Sigfridsson, som menar Lars Sigfridsson AB då. Ja. Men vi förstår kanske vad som menas. Jag ska försöka på samma sätt som Roland här att skilja de två åt. Även jag tror vi förstår nog vad ni menar. Men. Ja. Och mycket kort om den fortsatta framställningen så tänker jag mig att jag ska först ge en mycket kort introduktion till den så kallade tvisten i ett nötskal. Därefter så blir det en bakgrund och historik över Lasse Stefans. Den ska inte ta lång tid. Vi ska prata lite om det ekonomiska upplägget för dansbandet Lasse Stefans verksamhet. De bakomliggande orsakerna till entledigandet. Och framförallt då det som leder fram till händelserna den 4 och 5 maj 2012. Därefter så ska vi prata om det
efterföljande händelseförloppet och slutligen då nu kom här vatten avrisen den 7 januari. Ja, då ska jag passa på. Och så, tvisten i ett nötskal. Vi ska ägna de här dagarna åt ett mål som handlar om ett antal musiker som bildar ett band. Det går bra. Det blir många spelningar och ännu fler skivinspelningar. När man jobbar i ett band, tätt sammansvetsade och det är starka personligheter inblandade, då uppstår det inte sällan oenighet. Och det gör det även här. De här oenigheterna lyckas bandmedlemmarna inte lösa, utan det leder till att det blir helt enkelt omöjligt för bandmedlemmarna att spela ihop. Man står inför en splittring av bandet, men man löser det genom att en av medlemmarna, Lasse Sigfridsson, då får lämna bandet. De övriga fortsätter att spela ihop. Lasse startar en egen solokarriär och efter flera år utan kontakter mellan Lasse och de övriga bandmedlemmarna så dyker frågan upp om att Lasses bolag tillsammans med ytterligare två andra tidigare medlemmars bolag måste avregistreras hos Bolagsverket, för det har varit förändringar i det läget. När detta kommer till Lasses kännedom så ser han en möjlighet att försöka få del av pengar som bandet har fått för spelningar efter att han har lämnat bandet. Det är egentligen det som är den här tvisten i ett nötskal. Ska Lasses bolag anses som bolagsman och därmed ha del i ersättningar som bandet har spelat in efter att Lasse Sigfridsson har lämnat bandet? Och jag tänkte egentligen börja då med en kort historik över dansbandet Lasse Stefans. Det bildades 1967 redan av tvillingarna Hans Sigfridsson som spelar gitarr, Lars Sigfridsson spelar bas och sjunger och Olle Jönsson spelar trummor och sjunger. Några år senare så ansluter Christer Eriksson och spelar gitarr och Anders Pettersson spelar klaviatur. Nu är vi i tidigt 70-tal och den här sättningen står sig sen i princip fram till 2012. Bandet gör sin första skiva 1971, det är en singel, och sin första LP 1974. Grundbulten i den här verksamheten är spelningar på danstillställningar. Man spelar på dansgalor, man spelar i Folkets hus och Folkets park. Man spelar i genomsnitt över 100 spelningar, alltså framträdande per år. Och det sker i Sverige, det sker i Norge, Finland och även några i Danmark, om jag har rätt uppfattat. Det här innebär ett otroligt tätt samarbete mellan bandmedlemmarna. Man tillbringar tusentals timmar varje år på dansbandscener, i turnébussar, på hotellrum och i skivstudios. Och under åren så har Lasse Stefans producerat mer än 800 låtar. Han har gett ut över 40 studioalbum, över 30 singlar och runt 25 samlingsalbum. Många av skivorna säljer guld och platina. Man deltar i Melodifestivalen och man har flera låtar på de svenska topplistorna. Vad är då grundbulten för det ekonomiska upplägget i den här verksamheten? Och det är nu jag kommer till den här organisationsskissen. Vi ska se om vi kan få upp den på skärmen där. Alltså finns den under fliken 1 i sammanställningen här. Så här har det sett ut i vart fall sedan tidigt 90-tal. Vi har överst på skissen här de fem bandmedlemmarna Olle Jönsson, Christer Eriksson, Anders Pettersson, Hans Sigfridsson och Lars Sigfridsson. Var och en av dessa har ett helägt aktiebolag. Olle Jönsson heter Olle Jönsson Produktions AB. Christers heter Billy Pops AB. Anders Pettersson heter Anders Pettersson Produktions AB. Hans Sigfridsson har Hans Sigfridsson AB. Och Lars Sigfridsson har Lars Sigfridsson AB. De här bolagen äger i sin tur då var sin andel är lika stor, 20% utav samtliga aktier i LS Musik Holding AB. LS Musik Holding AB äger i sin tur 100% av aktierna i LS Musik AB. Och LS Musik AB är komplementär i ett kommanditbolag som heter Lasse Stefans Musik kommanditbolag. De här övriga delägarbolagen i LS Musik Holding AB är kommanditdelägare också i kommanditbolaget. Och kommanditbolaget, det har då en ursprunglig kapitalinsats om 1000 kronor per kommanditdelägare. Och det kan man då se i aktiebolagen 97, det hittar vi under fliken 3.
i sammanställningen. Primecrime.se. Markerat på den första sidan så ser man vilka bolag som då, när det här begär sig, är registrerade som komplementär av VLS Musik AB, och kommanditdelägare är då de bolagen som jag har angett. Tittar man längre ner på andra sidan så ser man att var utav en av kommanditdelägarna har en uppgiven kapitalinsats som 1000 kronor. Den är gulmarkerad i kompendiet. Det ekonomiska upplägget för verksamheten rent praktiskt sett, det är att i kommanditbolaget där hanterar man endast gager, det vill säga bandmedlemmarnas ersättningar för spelningar. Det är deras ersättning för att de står på scen och gör ett framträdande. Alla andra intäkter som rör dansbandet Lasse Stefans. Vi pratar om försäljning av merchandise, royalties för skivförsäljning, ersättning för att man producerar en scenframställning, det vill säga ljud- och ljusanläggning, de så kallade roddarna, resor, turnébussar etc. Det faktureras utav komplementärsbolaget och de intäkterna faller in där. Komplementärsbolaget äger även turnébussen och även de här immateriella rättigheterna som motpartsombudet nämnde. Vi ska höra Kia Kylbo som har varit ekonomiansvarig för bland annat kommanditbolaget och komplementären om det exakta närmare upplägget för detta. De gager som kommer in i kommanditbolaget, de fördelas mellan bandmedlemmarna genom att de delas ut till respektive bandmedlems delägarbolag. Och det är de bandmedlemmar som har deltagit i spelningarna, och man får det alltså i form av en vinstandel i kommanditbolaget. Det förekommer alltså inga andra intäkter i kommanditbolaget än intäkter som avser ersättning för bandmedlemmarnas deltagande vid spelning. Det finns inte heller i princip, förutom revisorskort och något annat, några kostnader i kommanditbolaget, utan allt som inflyter där, det fördelas mellan bolagsmännen som vinst. Av den här anledningen så är det en avgörande förutsättning för att man ska få vara kommanditdelägare i kommanditbolaget att bolagsmannens ägare, det vill säga privatpersonerna, också är aktivt verksamma som bandmedlemmar i Lasse Stefans och är med på spelningen. Den här resultatfördelningen i kommanditbolaget, den sker genom preliminära månadsutbetalningar från kommanditbolaget till delägarbolaget. Och sen efter varje avslutat räkenskapsår så görs en avräkning helt enkelt. De här preliminära utbetalningarna, de har legat på någonstans mellan 50 till 100 000 kronor per månad per delägarbolag. Ur de här pengarna som då betalas varje månad så kan bandmedlemmarna sedan välja att förfoga över det här, den här utbetalningen genom att ta ut lön ur sitt delägarbolag eller göra en pensionsavsättning eller på något annat sätt förfoga över de pengarna. Kan låta dem stå inne och spara. Bandmedlemmarna i Lasse Stefans får alltså ingen lön för sitt arbete, vare sig ur komplementären eller ur kommanditbolaget. Utan det man får, det är en resultatandel i kommanditbolaget som tillfaller respektive delägarbolag. Det är den enda ersättningen man får för att vara med och spela på scen i Lasse Stefans. Det är det ekonomiska upplägget för bandet så att säga. Och nu tänkte jag så smått gå in på de bakomliggande orsakerna till att man entledigar Lasse Sigfridsson. Och det är så här att för att dansband ska kunna fungera så är det otroligt viktigt att medlemmarna i bandet funkar ihop. Man måste kunna samarbeta på scenen men även utanför. Man ska tillbringa tusentals timmar tillsammans på resa, på hotellrum, i turnébussar, på scen, i skivstudios. Och det här är naturligtvis någonting som sliter både på de individuella musikerna, men det kräver ju också att bandmedlemmarna funkar tillsammans, så det sätter de här relationerna på prov.
Och under åren så har det uppstått fortlöpande konflikter mellan bandmedlemmarna. Framförallt mellan Lars Sigfridsson på den ena sidan och övriga bandmedlemmar på den andra sidan. De här konflikterna och samarbetsproblemen, de rör flera olika frågor. Det rör bland annat frågan om vem som ska sjunga i bandets låtar. Det rör ekonomiska frågor rörande investeringar i allt ifrån turnébussar till fastigheter. En fråga som dyker upp är hur man ska hantera ersättare till Olle Jönsson och ersättning till honom under den tiden som Olle har genomgått en operation och inte längre kan spela trummor i bandet utan han kan bara sjunga. Och det är som sagt var, det är inte en enskild händelse utan detta är någonting som kommer slag i slag och samlas hög på hög. Och därför så kommer Olle och Christer att få berätta mer om detta när det blir dags för partsförhör med dem. Parallellt med de här konflikterna så under 2000-talet och 2010-talet så blir Anders Pettersson sjuk och väljer att sluta i bandet. Han slutar under 2010 och senare blir även Hans Sigfridsson sjuk och slutar i bandet under 2012. Jag kommer nu fram till det här mötet den 4 maj 2012. Och vad som händer då. Och under våren 2012 så har de här samarbetsproblemen, framförallt mellan Lars Sigfridsson och Olle Jönsson, blivit så pass illa. Det är så pass svåra samarbetsproblem att Olle Jönsson vid det här mötet som hålls den 4 maj, han ställer ett ultimatum. Han säger att antingen så lämnar han bandet eller så lämnar Lars Sigfridsson. Och det är klart, detta är nu snart 11 år sedan. Det råder olika meningar om de exakta omständigheterna kring mötet. Och det är kanske inte heller av avgörande betydelse. Utfallet av mötet är helt klart. Övriga bandmedlemmar de förklarar sig stå bakom Olle Jönsson och Lars Sigfridsson har förlämnat bandet. Och precis som Roland Jensen säger så beslutet det dokumenteras i ett protokoll som delges Lars Sigfridsson. Det är inte Olle och Christer själva som författar det här protokollet. De är spelman och inte ekonomer eller jurister. De får hjälp med detta. Oklart faktiskt av vem, men det upprättas i alla fall. Och det är stort angivet som ett protokoll från ett styrelsemöte i LS Musik AB. Och det framgår av det här, det finns förut under fliken 2, att man beslutar att med omedelbar verkan entlediga Lars Sigfridsson som orkestermedlem i Lasse Stefans. Som sagt var, Olle, Christer och ingen annan av bandmedlemmarna är vare sig ekonomer eller jurister, de är spelmän. Syftet med beslutet det är ju att Lars Sigfridsson, han ska inte vara med i bandet längre. Och självklart ska han då inte heller ha rätt till gage för de spelningar som bandmedlemmarna får för att stå på scen. Därför är det också en nödvändig konsekvens att hans delägarbolag Lars Sigfridsson AB inte heller ska vara med som bolagsman i kommanditbolaget längre. Kom ihåg, kommanditbolagets enda syfte det är att ta emot gage för spelningar och fördela resultat mellan bandmedlemmarna. Mötet den 4 maj det hålls samma dag som bandet ska spela i Varberg på ett dansställe som heter Societén. Och med så kort varsel hittar man ingen ersättare utan Lasse är med och spelar på kvällen den 4 maj. Dagen efter den 5 maj så ska det vara spelning i Lönsboda. Då finns det heller ingen ersättare till Lasse Sigfridsson. Och då är han också med på scenen. Därefter så deltar Lars Sigfridsson inte i fler spelningar med Lasse Stefans. Samtidigt som Lasse Sigfridsson slutar som medlem i bandet så slutar kommanditbolaget och göra de här månatliga utbetalningarna av preliminär vinstandel till Lars Sigfridsson.
Om vi då tittar på vad som händer efter den 4 och 5 maj 2012, crimecrime.se. Då är det enligt mina huvudmäns uppfattning fullständigt klart för samtliga inblandade att Lars Sigfridsson är inte medlem i Lasse Stefans och Lars Sigfridsson AB är inte längre kommandit delägare i Lasse Stefans musikkommanditbolag. Även Anders Pettersson och Hans Sigfridsson har slutat. De har egentligen förhandlingar med samtliga tre i ett försök att hitta en slutuppgörelse som har med allt vad dansbandets verksamhet har sysslat med att göra. Det vill säga, man vill inte bara hitta en lösning på kommanditbolaget, utan man vill även hitta en lösning på ägandet i holdingbolaget och därmed också det indirekta ägandet i komplementären. Här når man hela vägen fram med Hans Sigfridsson och med Anders Pettersson. Och det innebär att Olle Jönsson och Christer Eriksson via sina bolag köper Hans Sigfridsson ABs och Anders Pettersson Produktions ABs aktier i holdingbolaget. Någon liknande uppgörelse träffas inte med Lars Sigfridsson. Han kvarstår alltså som ägare i holdingbolaget. Det är dock fortfarande fullständigt klart för samtliga inblandade att Lars Sigfridsson är inte medlem i Lasse Stefans och han är inte heller via sitt bolag bolagsman i kommanditbolaget. Kommanditbolaget slutar också betala ut ersättning till honom i den tidpunkten. Tänkte vi skulle titta lite på årsredovisningen för 2012. Det är aktiebolaget 78, den finns under fliken 7 i vårt kompendium här. Den visar hur man väljer att fördela vinsten. Om vi tittar på sidan 2 så är det en röd rektangel som jag har markerat. Där visar man hur man fördelar resultatet i bolaget för 2012. Och man kan då konstatera att när man upprättar årsredovisningen för 2012 så fördelar man resultatet olika eftersom de olika bolagsmännens bandmedlemmar, det vill säga bandmedlemmarna, har slutat vid olika tillfällen. Uppifrån och ner så får Olle Jönsson Produktions AB 544 000 kronor. Och det får han eftersom de har varit aktiva, eller Olle Jönsson har varit aktiv och deltagit i alla spelningar under hela året. Lars Sigfridsson får 424 581 kronor och det är för att han har slutat lite tidigare. Och strax efter att Lasse slutar så slutar Hans Sigfridsson och får lite mer pengar. Och Billy Pops Musik AB som då ägs av Christer Eriksson är med hela året och får lika mycket lika stor del av vinsten som Olle Jönsson Produktions AB. Den här årsredovisningen, den godkänns och undertecknas av Lars Sigfridsson. Och det kan man se på sidan 6, också inringat med en röd rektangel. Där kan man se Lars Sigfridsson har skrivit under den här årsredovisningen. Om vi tittar på det efterföljande året, 2013, nu upprättas det också en årsredovisning. Den finns på fliken 8. Och då kan vi också där titta på sidan 2. Och då kan man se att för 2013 så fördelas vinsten endast mellan Olle Jönsson Produktions AB och Billy Pops Musik AB. Och det beror på att det är de två som har deltagit i dansbandets verksamhet under 2013. Lars Sigfridsson AB får ingen andel, Hans Sigfridsson får ingen andel, för de har inte deltagit, eller rättare sagt, deras ägare har inte deltagit i Lasse Stefans spelningar, så ska jag säga. Det är där man håller rätt på vilket som är aktiebolag och vilket som är privatpersoner. Vi är alltså i en situation där kommanditbolaget slutar göra de preliminära utbetalningarna till Lars Sigfridsson AB redan när Lasse Sigfridsson entledigas av bandet. Han får inte heller därefter någon del i kommanditbolagets resultat. Man gör en avräkning under pågående år 2012. Och trots att de här preliminära vinstutbetalningarna upphör så kommer det inget krav ifrån Lars Sigfridsson AB på att de ska fortsätta att betala ut de här pengarna. Om man nu är av uppfattningen
som Lars Sigfridsson AB säger att man är. Att varje bolagsman ska ha lika stor rätt till vinstandel i kommanditbolaget. Då hade det varit rimligt att man då fortsatte att begära de här månadsvisa utbetalningarna. Men det gör man alltså inte. Istället så fortsätter Lars Sigfridsson och Lars Sigfridsson AB på egen hand med en solokarriär. Det visar på att Lars Sigfridsson är fullt införstått med att han inte är medlem i bandet och att Lars Sigfridsson AB inte är bolagsman i kommanditbolaget. Detta skriver Lars Sigfridsson AB i sin egen årsredovisning för 2013. Vi ska titta på den också. Den finns under fliken 12 i aktiebolaget 45. Om vi tittar på sidan 2 i Lars Sigfridsson AB:s årsredovisning, högt upp, det är också markerat med en röd rektangel, så skriver man så här. Företaget har tidigare bedrivit nyhetsrörelse inom musikbranschen, i huvudsak genom delägarskap i Lasse Stefans kommanditbolaget. Samarbetet genom detta delägarskap har upphört under 2013 och bolaget bedriver nu sedan september 2013 nyhetsverksamheten i egen regi. Den här skrivningen, menar vi, kan inte uppfattas på något annat sätt än att även Lars Sigfridsson AB har varit införstått med och accepterat att man inte längre är bolagsman i kommanditbolaget. Det finns ju också då en utbetalning som görs där kärandeparten gör gällande att det är utbetalning av en vinstandel medan svarandeparten gör gällande att det är frågan om en utbetalning av innestående medel. Vi ska titta lite närmare på den också. Jag har inget aktiebolagnummer på den, men det är bilaga 1 till ett svaromål som gavs in i mål 2159 för 19. Jag har gjort på ett tag med detta. Det finns under fliken 5 i alla fall. Och det är en mailkorrespondens mellan Hans Sigfridsson AB och Lars Sigfridsson AB:s revisor Ingemar Lindahl och ekonomiansvarig på bland annat kommanditbolaget och komplementären Kia Kylbo. Nu börjar jag nerifrån, för det är på det viset när man skriver ut saker och ting i mejl som det presenteras, så att säga. Det är i alla fall ett mejl från början från Ingemar Lindahl till Kia Kylbo där det står så här. Hej Kia! Fick din mejladress av Hasse som bad mig kolla med dig hur det ligger till med hans bolags innestående medel i kommanditbolaget och när dessa blir utbetalda. Du kan skicka svar till mig eller om det känns bättre till Hasse. Med vänlig hälsning Ingemar Lindahl, godkänd revisor, Grant Thornton. Kia svarar samma dag, lite senare. Hej Hasse och Ingmar. Ber om ursäkt att jag inte har gjort detta tidigare, men nu är de utbetalda till ditt konto, Hasse. Ha det bra. Dagen efter den 24 april 2019 så skriver Ingmar Lindahl i samma mejltråd då till Kia Kylbo. Låter bra. Kan du även ombesörja att Lasses innestående medel i kommanditbolaget enligt bokslutet och mina noteringar 93 910,83 blir överförda till Lasses bolag. Skriver detta naturligtvis på Lasses begäran. Och mejlfoten är densamma. Ingemar Lindahl, godkänd revisor, Grant Thornton. De pengar som man här begär utbetala, det är med ett öres differens exakt det belopp som Lars Sigfridsson har innestående avseende såväl den ursprungliga kapitalinsatsen om 1000 kronor samt de resultatandelar som har lagts till under åren men som inte ännu har utbetalats. Och det här framgår även av kommanditbolagets egna bokföring som vi har gett in och åberopat, finns på fliken, under fliken 4, aktbilaga 47. Där har vi ett utdrag från kommanditbolagets redovisning av konto nummer 2060, eget kapital, L. Sigfridsson AB.
Och det jag vill att man tittar på särskilt där, det är ju den bokningen som görs den 30 april 2014 där det framgår att 93 910,84 kronor utbetalas. Och därefter så är saldot på det kontot noll. Nu har jag i och för sig uppfattat att det är ostridigt att det är det här beloppet som utbetalas, men ingivet och åberopat sedan tidigare är ju också ett kontoutdrag från kommanditbolagets bankkonto. Det finns under fliken 6. Och där kan man längst ner på det kontoutdraget se att det görs en utbetalning om 93 910 kronor och 84 öre den 30 april 2014. Och där står också som referens utbetalning i eget kapital. I och med att Lars Sigfridsson AB begär den här utbetalningen och att den hörsärmas av övriga bolagsmål, så uppfattar man också det som att nu är alla frågor kring Lars Sigfridsson ABs bolagsmannaskap i kommanditbolaget utagerat. Man är färdiga i den delen. Ostridigt är naturligtvis fortfarande aktieägare i holdingbolaget. Och då finns det ett påstående ifrån kärandesidan att det här har inte, man kan i vart fall inte vitsorda, ska jag säga, att det här utbetalda beloppet har motsvarat vad Lars Sigfridsson AB skulle ha fått vid ett bolagsskifte. Jag tänker nämna några ord kring det också, bara därför att, så att säga. Och då är det ju så att vid ett bolagsskifte så ska varje bolagsman få tillbaka sin behållna insats enligt den senaste årsredovisningen. Det där kan man läsa om i handelsbolagslagen 2.34. Om vi då tittar på hur stor behållning som Lars Sigfridsson AB hade i årsredovisningarna för 2012 och 2013. Så kan vi titta på de årsredovisningarna igen. Och vi börjar för 2012, så är det då under fliken 7. Vi ska bläddra lite längre fram nu. Vi ska bläddra till sidan 6. Och vi ska titta på det som är gulmarkerat, för där har vi då en notering om eget kapital i kommanditbolaget. Och där framgår då i den tabellen att Lars Sigfridsson AB har vid årets utgång ett eget kapital om 93 911 kronor. Eftersom Lars Sigfridsson inte deltar i spelningarna under 2013, så får Lars Sigfridsson AB inte heller någon resultatandel under 2013. Utan tittar vi då på årsredovisningen för 2013 som finns på nästa flik, fliken 8, återigen på sidan 6. Så ser vi där att för Lars Sigfridssons vidkommande, också gulmarkerat, så har han ett ingående eget kapital med 93 911 kronor. Och där är ett utgående eget kapital om 93 911 kronor. Och det är avrundat, de här 93 910,84, eller 83 öre. Nu finns det ett påstående ifrån käranden att Lars Sigfridsson AB har endast begärt ut den andel som Lars Sigfridsson AB har accepterat som vinstandel för 2012. Eller i vart fall att man inte har haft för avsikt att betalningen skulle omfatta någonting annat. Och till bemötande av det så skulle jag vilja då säga att mejlet från Ingmar Lindahl anger inte vinstandel för 2012, utan det anger innestående i medel i sin helhet och med ett för öret angivet belopp. Och det beloppet omfattar både den ursprungliga kapitalinsatsen och den resultatandel som därefter har tillkommit. Ska vi komma ihåg också Ingmar Lindahl, han är godkänd revisor, anställd på Grant Thornton, och han vet precis vilka termer han ska använda. Ytterligare fakta som talar för att man verkligen har begärt ut instående medel inklusive kapitalinsats, det framgår av Lars Sigfridsson AB:s egna årsredovisning.
Vi ska titta på den en gång till. Den finns under fliken 12. Och det jag vill att vi ska titta på nu, det är det som står angivet på sidan 7 längst ner. För där finns nämligen en specifikation över hur Lars Sigfridsson AB:s andel i Lasse Stefans musikkommanditbolag har fördelar sig. Tittar vi där, där är siffror för både 2012, 1231 och 2013, 1231. Tittar vi där så ser vi att det finns ett ingående anskaffningsvärde om 1000 kronor. Motsvarande precis den kapitalinsatsen som är registrerad. Sen finns det ingående ackumulerade förändringar om 92 911 kronor då för 2013. Det sker inte några uttag under 2013, 0. Och vi har därefter ett redovisat värde längst ner på 93 911 kronor. Också exakt det som motsvarar samtliga innestående medel och inte endast någon resultat. Vänder vi på sidan till sidan 8. Då kan vi se att den här årsredovisningen är undertecknad av Lars Sigfridsson AB den 10 april 2014. Det är alltså 2 veckor före det att Sigfridsson AB:s revisor Ingmar Lindahl skickar den här begäran. Att det här skulle vara någon form av missförstånd eller att man inte skulle ha förstått att man begärde utbetalning av någonting annat. Det måste alltså betraktas som en efterhandskonstruktion. Rätteligen så går det ju både Anders Pettersson Produktions AB, Hans Sigfridsson AB och Lars Sigfridsson AB avregistrerade som bolagsmän i det här skedet. Men det missar man. De kvarstår samtliga 3 bolag som registrerade i handelsregistret fram till 2019. Jag kommer att återkomma till det. Vad händer efter den här utbetalningen görs då? Jo, efter den utbetalningen så befattar sig Lars Sigfridsson AB överhuvudtaget inte med kommanditbolagets verksamhet. Han begär inte ut några handlingar. Han får ingen andel i kommanditbolagets vinst och han begär det inte heller. Detta trots att Lars Sigfridsson AB under lång tid dessförinnan varje månad har fått utbetalt ett belopp om mellan 50 till 100 000 kronor. Avseende då preliminär resultatandel i kommanditbolaget. Det vi vet däremot det är att han är ostridigt kvar som delägare i holdingbolaget. Olle Jönsson och Christer Eriksson har via sina delägarbolag förvärvat Hans Sigfridsson AB:s och Anders Pettersson Produktions AB:s aktier i holdingbolaget. Men Lars Sigfridsson AB äger kvar sina. Och när det gäller ägandet i holdingbolaget så förekommer det vissa diskussioner mellan parterna. Huvudsakligen via ombud. Bland annat så skickar Lars Sigfridsson AB ombud att företräda bolaget vid bolagsstämmor. På de bolagsstämmor som hålls i holdingbolaget. Under 2018 så begär Lars Sigfridsson också att det ska utses en särskild granskare för att granska förvaltningen och räkenskaperna i holdingbolaget och i komplementären. Och vi ska då titta närmare på den begäran. Den finns under fliken 14, det är aktbolagen 96 i tingsrätten. Det är då en skrivelse ställd till styrelsen för LS Musik Holding AB. Jag står så här. Lars Sigfridsson AB äger 20% av aktierna i LS Musik Holding AB. Lars Sigfridsson AB begär här med att en särskild granskare ska utses för att granska förvaltningen och räkenskaperna i LS Musik Holding AB. För perioden från och med den 1 januari 2016 till och med 2018. Och sen så finns det då en lista på det som Lars Sigfridsson AB vill ska granskas i Holding AB. Lite längre ner, gulmarkerat också,
så skriver man: verksamheten i LS Musik Holding AB bedrivs i praktiken i dess dotterbolag LS Musik AB. Organisationsnummer 5562-16-94-64. Granskningen ska därför avse även förvaltningen i dotterbolaget. Vi har alltså en skrivelse som är författad av AB till styrelsen, förlåt, Lars Sigfridsson AB till styrelsen för LS Musik Holding AB. Det är inte en skrivelse författad av Lars Sigfridsson AB i egenskap av kommanditdelägare, och den är inte ställd till kommanditbolaget. Begäran avser endast granskning av räkenskap och förvaltning i LS Musik Holding AB och i LS Musik AB. Det finns ingen begäran om granskning av kommanditbolagets räkenskap. Detta i sig menar vi talar för att Lars Sigfridsson och Lars Sigfridsson AB själv har varit av uppfattningen att hans bolag inte längre är bolagsman i kommanditbolaget. Från kärandesidan har man då lämnat in ett brev som är daterat den 15 oktober 2014, aktiebolaget 40, och åberopat det som stöd för att Lars Sigfridsson AB anser sig vara kommanditdelägare i kommanditbolaget. Och jag tänkte bara kort kommentera detta. Det finns tyvärr inte med i min sammanställning eftersom det då är uppropet av motparten. Men det är ett brev som är författat av Lars Sigfridsson AB:s ombud Christer Axner. Det är ställt till advokat Jens Götberg, och han är då ombud för LS Musik AB och LS Musik Holding AB. Det är inte adresserat vare sig till Billy Pops Musik AB eller till Olle Jönssons Produktions AB som är kommanditdelägare tillsammans i kommanditbolaget. Och det rör huvudsakligen andra frågor än kommanditbolaget också. Det rör i två korta rader kommanditbolaget. Och detta är då den enda handlingen i målet som indikerar att Lars Sigfridsson anser sig vara kommanditdelägare även efter att han har fått utbetalt de innestående medel. Jag kan också kort bemöta där att från kärande sidan så säger man då att de här övriga frågorna som berörs i brevet fortfarande är oreglerade. Jag kan säga då att de här två övriga frågorna som berörs i brevet rör dels en fråga rörande att Lars Sigfridsson AB anser sig ha rätt till royalties som betalas ut till komplementären LS Musik AB. Och han anser sig också ha rätt till viss ytterligare utdelning i LS Musik Holding AB. Tvisten rörande utdelning i LS Musik Holding AB har prövats i Kristianstad tingsrätt medvetligen för ett antal år sedan och är avgjord. Och när det gäller frågan om royalties så stämmer Lars Sigfridsson AB senare Warner och begär att Warner, alltså det är då skivbolaget Warner som utbetalar de här royaltiesen, och begär att Warner ska förpliktas att utbetala en del av de här royaltiesen direkt till Lars Sigfridsson AB. Det är en tvist som förs i Stockholms tingsrätt och som Lars Sigfridsson AB förlorar. Jag kan inte åtala för dem här. Det är som sagt var det enda tecknet under alla år som tyder på en vilja från Lars Sigfridsson att han anser sig vara kommanditdelägare. I tiden efter det här brevet är då författat i oktober 2014. Det vill säga under hela 2015, hela 2016, hela 2017 och hela 2018 så görs det inte en enda framställan från Lars Sigfridsson AB som rör kommanditbolaget. Jag
jag ska då gå över till att prata lite grann om avregistreringen från handelsregistret som görs den 7 januari 2019. Och detta är då en fråga som uppkommer i samband med att en ekonomiansvarig, Kia Kybo, ska upprätta årsredovisningar i de bolagen som hon har hand om, bland annat kommanditbolaget men även komplementären. När hon sitter med det arbetet så noterar hon att Hans Sigfridsson AB, Lars Sigfridsson AB och Anders Pettersson Produktions AB som numera har döpts om till följd av att Anders Pettersson har avvecklat sin verksamhet. Så det heter nu Sista Versen, några siffror AB. De tre bolagen är fortfarande registrerade som bolagsmän i kommanditbolaget. Kia Kylbo lyfter den här frågan med bolagets revisor Martin Benz och den diskuteras. Och man kommer då fram till att de här uppgifterna i Bolagsverket, de är felaktiga. Kia Kylbo tar fram en ändringsanmälan och samtliga tre bolag avregistreras från sitt bolagsmannaskap. Och den här ändringsanmälan, den undertecknas av de kvarvarande bolagsmännen. Det är ett krav för att avregistreringen ska kunna ske. Och man lämnar in den till Bolagsverket. Den här avregistreringsanmälan då, den hittar vi under fliken 13 i kompendiet. Och av intresse där är egentligen dels sidan 2. Där man kan se att det är Sista Versen 38584 AB, Hans Sigfridsson AB och Lars Sigfridsson AB som anges som personer eller bolag som har avgått från sina uppdrag. På nästa sida, den sista sidan, så kan man också se att den här ändringsanmälan, den är undertecknad utav LS Musik AB. Den är undertecknad av Billy Pops Musik AB och den är undertecknad av Olle Jönssons Produktions AB. Vid den här tidpunkten har det inte varit några som helst kontakter mellan på den ena sidan Lars Sigfridsson AB och någon av svarande parterna rörande förhållandena i kommanditbolaget sedan i vart fall 2014. Lasse Sigfridsson, han har inte spelat i bandet sedan 2012. Han har istället startat en solokarriär och driver konkurrerande verksamhet genom Lars Sigfridsson AB sedan 2013. Detta i sig menar vi utgör grund för att vid den här tidpunkten i vart fall utesluta Lars Sigfridsson AB som bolagsman i kommanditbolaget. Samtliga kvarvarande bolagsmän, de är eniga om att Lars Sigfridsson inte är eller att han i vart fall inte ska vara bolagsman i kommanditbolaget. Är han fortfarande bolagsman så ska han i vart fall uteslutas vid den här tidpunkten. Därför undertecknas och lämnas den här anmälan in. Vi kan också mycket kort titta på de efterföljande årsredovisningarna för åren 2018, 19 och 20. Det är aktiebolag 83, 84, 85 och finns under flik 9, 10 och 11. Vi kan ju ta dem i tur och ordning så vi kan börja med vad som finns under fliken 9. Och då tittar vi på årsredovisningen på sidan 2. Markerat med röd rektangel. Bolaget ägs av LS Musik AB som komplementär, Olle Jönssons Produktions AB som kommanditdelägare och Billy Pops Musik AB som kommanditdelägare. Tittar vi även på aktiebolag 84 under fliken 10, det är årsredovisning för 2019, också sidan 2, så har vi samma text där. Bolaget ägs av LS Musik, Olle Jönsson Produktion och Billy Pops. Och slutligen då aktiebolag 85 under fliken 11. Även här på sidan 2 så har vi samma uppgifter om ägarförhållanden i kommanditbolaget. När Bolagsverket tar emot en sån här anmälan och genomför de här ändringarna i handelsregistret, då skickar man också en underrättelse till berörda bolagsmän eller de som avgår då. Och då skickar man en sån här underrättelse till Lars Sigfridsson AB,
Och det är först efter det att Lars Sigfridsson AB har fått det här meddelandet som det görs gällande från Lars Sigfridsson AB att man är bolagskommanditbolag. Under hela den mellanliggande tiden, från i vart fall slutet 2014, under hela 2015, 16, 17 och 18, så finns det inget påstående från Lars Sigfridsson eller Lars Sigfridsson AB om att man ska få ut något resultatandel i kommanditbolaget, att man ska få granska kommanditbolagets räkenskaper eller på något annat sätt någon form av befattning med kommanditbolaget. Vi menar att det är uppenbart att även Lars Sigfridsson och Lars Sigfridsson AB har levt i tron och uppfattningen att bolaget inte längre är bolagsman i kommanditbolaget. Därmed är jag klar. Tack så mycket för det. Tackar. Jag hade inte tänkt gå igenom årsredovisningen särskilt noggrant, men det är två saker jag vill bara fästa rättens uppmärksamhet på. Och det gäller årsredovisningen för Lasse Stefans Musik KB för 2013, och det var då flik 8 i svarandernas kompendium. Jag bara påpeka att det avser alltså året 2013, och där har man då angivit att Lars Sigfridsson ska underteckna den här årsredovisningen. Det har han dock gjort, men det har väl uppenbarligen varit övrigas uppfattning att han ska underteckna den. Kort anmärkning. Mm. En sista anmärkning avseende detta är då årsredovisningen för Lars Sigfridsson AB för 2013, det är fliken 12 i förhållandet kompendium. På sidan 7 gick man igenom noten 4. Jag vill bara att skriften bläddrar fram till den. Det som möjligtvis av en händelse eller möjligtvis en tanke hoppades över var uppgiften utgående anskaffningsvärde 1000 kronor. Vilket naturligtvis betyder att Lars Sigfridsson AB vid utgången av 2013 var uppfattningen att hans andel i kommanditbolaget var intakt. Det är så man ska förstå den uppgiften. Kan du förtydliga det, tack? Nej. Det är så det är. Ingående anskaffningsvärden 1000, utgående anskaffningsvärden 1000. Jag kan inte säga någonting annat. Vad som händer sen är att ingående ackumulerade förändringar hanteras och utgående ackumulerade förändringar hanteras. Jag är inte ekonom, men jag umgås med ekonomer i många år och jag är rätt säker på min sak. Men det får naturligtvis domstolen avgöra. I övrigt tänker jag spara min plädering till pläderingsdags. Men jag tänkte bara kort bara säga att vi har hört mycket här nu om årsredovisningar och efterkommande uppgifter och så vidare. Jag vill bara säga att huvudfrågan i målet är, finns det grund för uteslutning av Lars Sigfridsson AB som delägare i kommanditbolaget? Saknas grund. Tack. Mm. Spelar vi in det här, ja. Och då är advokat Jensen som får börja leda förhöret. Varsågod. Tack. Ja, så tänkte vi hoppa rätt in. Vi har ju diskuterat här ett möte den 4 maj 2012. Kan du kort förklara vad är din uppfattning är? Varför höll man det här mötet och vad diskuterade man? Jag fick en kallelse. Om inte minst fel står någonting om att man skulle diskutera vilka bandmedlemmar som skulle vara med i gruppen i framtiden. Mm. Vem var med på det här mötet? Det finns ju ett protokoll. Ja, Christer och Olle var med och Monica Olsson och Mats Nilsson, Anders Pettersson. Och sen kom jag inte ihåg om Hasse var med. Han var ju sjuk och var med på alla möten och så. Det minns jag faktiskt inte. Du har ju sett protokollet som vi har gått igenom här under morgonen från det här mötet. Har du några synpunkter eller kommentarer till det protokollet? Alltså protokollet från det här mötet den 4 maj. Jag kan ta fram det till dig. Se om jag hittar det. Jag lägger fram det för Lars Sigfridsson. Det här protokollet som är daterat är den 4 maj. Ja. Alltså det här protokollet det fanns inte på bordet vid det mötet överhuvudtaget. Utan det diskuterades lite grann där om jag skulle
för vara med i fortsättningen eller inte. Och om jag uppfattar det rätt så börjar Christer lite grann och tveka. Och då blev Olle upprörd och gick hem. Och då frågade jag Christer, ska jag vara med och spela nu i helgen? Ja, det ska du vara, sa Christer. Så jag trodde att det hade lagt sig och jag förstår ju att Olle bakom och kanske hade ställt ultimatum att jag skulle bort eller skulle han gå. Men då ska man också veta, och det visste både Christer och alla andra som satt vid det bordet, att Olle Jönsson har ju sagt upp sig minst en gång om året under 45 år av olika anledningar. Så jag tänkte så mycket mer på det och jag åkte iväg och spelade på fredag och på lördag, som ni nämnde innan, i Varberg och på Lönsboda. Sen fick jag ett samtal från, jag skulle iväg sen helgen efter. Den måste ha varit den 10:e, torsdagen den 10:e. Då ringer Mats Nilsson, var bokare då, spelningsproduktionen. Och det är en sån grej som man vet exakt. Det var en sån stor händelse för mig. Så att jag minns exakt var jag var. Jag var på motorvägen, körde över motorvägen när vi bilade. Jag hade varit inne och tittat på mina barnbarn som sprungit knatet där i Tivoliparken. Och då säger Mats att du har fått sparken. Du ska inte med till helgens spelningar. Man blev chockad. Jag trodde inte hade gått, att det skulle gå så långt i alla fall. Jag trodde man betydde någonting i bandet. Men så var fallet var och naturligtvis så... Så åkte jag tillväg då och spelade som de var klara pappa, så fick inte komma till bussen. Jag skulle inte bli insläppt. Så när helgen hade gått så tänkte jag, kan man verkligen göra på det här viset? Så ringde jag upp revisorn och frågade honom. Jag fick hjälp att jag var sparkad, men kan man göra så? Rätt upp och ner. Ja, det finns ett underlag för det, svarade Jan Inge då, revisorn. Jaha. Var finns det underlaget? Ja, det har Monica Olsson. Så ringde jag till henne och frågade om det. Jo, det fanns det ju att du kunde mejla över det till mig så jag får titta på det. Då först fick jag se detta pappret. Och om jag minns rätt och förstått rätt så hade de då träffats dagen efter på lördagen. Christer, Olle och Anders och Monica. Och kommer fram till detta och skriver på detta. Men det skrevs inte på den 4:e i alla fall. Den saken är helt klar. Jag fick inte se det i alla fall, om du ska rätta det. Var riktigt noga. Fick jag inte se det. Jag fick inte se det på måndagen efter jag hade fått varit hemma från de här två spelningarna. Bara göra det klart. Vid det här mötet där du var närvarande den 4 maj, fick du beskedet att du hade blivit sparkad, som du säger, eller entledigad från? Nej, jag fick inte beskedet den 4 maj. Det fick jag inte. Nej. Tack. Sen påstås du här i målet att det är samarbetssvårigheter mellan dig och de andra ledamöterna i bandet, om jag trycker mig så. Kort, vad har du att säga om det? Det var inte så mycket frågor om samarbete egentligen, för det var ju Olle och Christer som var de starkaste och ledande och beslutande. Och om jag förstod det rätt så jag sjöng också vissa låtar och vilket jag tyckte var kul. Från början så delade vi på sången helt och hållet, Olle och jag, de första plattorna. Men sen när vi kom med till Bertil Karlsson så var det jag som gav förslaget att jag tyckte vi skulle lägga över lite mer på Olle. Nej, han trivdes bättre i den rollen och frontade än vad jag gjorde. Jag tog gott och sjunga lite stämmer och gå fram och sjunga någon låt då. Så jag sjöng väl kanske 8-10 låtar per kväll och Olle sjöng kanske 40-50 eller någonting sånt där. Och det var jag nöjd med. Men däremot när det till exempel var vissa kvällar när det var en kortare speltid, kanske en konsert eller om jag spelade tillsammans med ett annat band. Det blev kanske bara 2 timmar speltid. Då fick jag bara sjunga en låt ibland. Och det tyckte jag var tråkigt. Och det tyckte jag hade rätt till att säga också. Att jag vill gärna sjunga. Jag vill sjunga mer. Folk kom fram och ville att jag också skulle sjunga också. Så att, men att det var någon, att det var något bråk om det kände jag inte så. För jag fick till och med tillsägelse att jag fick inte ha några åsikter. Vad då, när det här eskalerade med
drevet som var mot mig, att de inte gillade mig och så vidare. Så sist hade jag liksom inga översikt. Jag hängde med och skönde och fick sjunga. Har det varit något annat? Vi vet ju fortfarande inte riktigt här vad som påstås, men det påstås samarbetssvårigheter. Men förstår jag det rätt? Det har varit diskussion om vem som ska sjunga i bandet. Är det andra oenigheter som du kan minnas här under åren? Eller Primecrime.se. Alltså, är vi fem man och man ska ha ett majoritetsbeslut för viktiga saker, så är det inte så svårt egentligen. Va? Men och då tycker jag liksom att det inte bara är ens rättighet att säga vad man tycker, utan jag tycker också att det är ens skyldighet att göra det för att få fram så vettiga beslut som det bara går. Men det gillas inte alltid när jag hade någon annan synpunkt om saker och ting, men jag fick rätt in mig i ledet att så är det, beslutet fattades och sen var det inte mer på det. Men det gnagde i dem så fort jag hade någon annan synpunkt på saker och ting. Och sen berättade du att du har varit med på spelningar den 4 och 5 maj 2012, men inte därefter. Varför har du inte varit med på spelningar därefter? I Lasse Stefan Tom. Nej, då, jag fick ju det här dokumentet att de skrev på att jag var helt ledigad. Så det var liksom inget snack om saken, att jag fick inte vara med helt enkelt. Nej. Sen är det så att du har startat ett eget aktiebolag, det har vi ju sett, och det är ju utstridigt i målet här. Varför gjorde du det? Och vad är det för verksamhet du har haft i det aktiebolaget? Ja, när man fick det här beskedet att man inte skulle spela längre, så man var 59 år gammal. Man hade gått 8 år folkskola och jobbat på mekanisk verkstad i 5 år innan lumpen. Vad ska man göra? De svetsaggregaten finns på museet i dem, tänker jag. Det är liksom inte tanke på att gå tillbaka till något sånt eller att börja utbilda sig när man 59 år gammal, utan det var liksom att fortsätta spela, och det fick ju den, ja, många hörde av sig till mig och undrade varför jag inte var med längre i Lasse Stefans, och de både ringde och de på Facebook och skickade mejl och vi vill höra dig sjunga mer och nu kan du göra en egen platta, och det spann jag liksom vidare på, så att det kom en platta sen på hösten 2012 som sen öppnade en massa vägar att jag fick inspelningar på lite olika arrangemang. Och jag var helt enkelt tvungen till att försörja mig helt enkelt. Det var det jag kunde. Ja, tack. Sen har vi ju också hört här under morgonen, även tidigare målet, att... Jag vill bara säga en sak. Ja, fortsätt gärna. Om det är viktigt vet jag inte vad, men första året av 2013 så drev jag det som enskild firma. Jag visste liksom inte hur mycket det skulle bli och sådär. Men sen efter det så la jag över verksamhet i mitt aktiebolag istället. Från 2014 tror jag det var. Okej, tack. Vi hörde här innan idag och en tidigare målet att svarande där som utparterna påstår att du eller ditt aktiebolag har frivilligt utträtt som bolagsman i kommanditbolaget. Är det riktigt? Nej, det har jag inte gjort. Jag har inte frivilligt gjort det. Så har vi också haft en diskussion här under morgonen om ett meddelande från din revisor 2014 om utbetalning ifrån kommanditbolaget. Vad var syftet bakom den begäran? Alltså när jag fick sparken, har jag fått mitt arvode också för den för maj månad. Jag var inte med hela maj, så jag fick ju tillsägelse från Mott Gold, så jag måste skicka tillbaka en viss del av det arvodet till er som säker av. Och det gjorde jag. Kanske en naiv förhoppning att det här skulle kunna lösas om man var tillmötesgående på något vis. Men anledningen till att jag krävde ut någon pengar, jag visste liksom att jag hade rätt till pengar. Men när man, och det fanns ju möjlighet för mig att plocka ut de pengarna helt enkelt för att kunna leva på det när jag fick igång min verksamhet. För de pengarna kom inte in förrän, långt in på 2013 började jag liksom trilla in lite pengar i min verksamhet. Jag måste skaffa anläggning, ljus och ljud och scenkläder och bil som jag kan ta alla mina grejer i. Jag fick göra allting själv. Jag hade inte råd att anställa folk till att göra saker och ting eller så, utan
det blev liksom en slant som jag kunde ge och starta min verksamhet. Och vi går vidare till nästa handling som vi har tagit upp i målet. Det är ett brev från ditt tidigare ombud från den 14 oktober 2014 till ombudet för dåvarande ombudet för svarandena. Vad var anledningen till det brevet och vad är din uppfattning om vad det innebär? Jag förstår inte riktigt. Nej, det finns ett brev här som vi har tittat på från ditt tidigare ombud. Som har skickats till ombudet för svarandena. Jag visar det för Lars Sigfridsson här. På sidan, vad har vi för aktbilagan? Aktbilagan är, ska vi säga, det är 40. 40, säger vi för hovrättens skull. Ja. Och det visar jag för Lars Sigfridsson. Och det jag är ute efter är det allra sista stycket om övriga frågor. Har du minnesbild av detta? Detta är ju länge sedan. Har du minnesbild av detta? Och vad det så fall ska avse? Alltså om jag har haft för och varit beredd att sälja mina aktier och sånt. Ja, vi kan säga så. Innebär det här brevet att du har varit påstått att du har sålt aktier eller inte sålt aktier eller andelar? Nej, jag har inte sålt några aktier eller andelar. Det har aldrig varit min tanke att jag skulle göra det. Jag fick ju ett erbjudande ganska snabbt efter jag hade fått sparken att de ville överta mina aktier för 50 000 kronor, vilket jag tyckte var alldeles för lågt för att jag skulle någonting att fundera över. Mm. Så det var inte aktuellt att jag skulle släppa det. Så det pappa skrev jag aldrig under. Mm. Det var inte aktuellt för mig. Så. Mm. Och där är vi väl idag också. Där är vi idag. Jag har faktiskt bara en sista fråga. Och det rör sig om avregistreringen som det har getts in i slutet av 2018 och eller början på 2019. När fick du reda på detta? Jag fick brev från Bolagsverket. Ja. Jag kommer inte ihåg datumen, men den hade väl där. Ja. Har du haft någon kontakt med företrädarna för svarandebolagen angående detta? Eller revisor eller någon annan? Nej, det hade jag inte. Utan jag kollade först med Bolagsverket hur det kunde bli så. Och det var som det stod, de har fått reda på att jag skulle avregistrera. Så då tog jag kontakt med Roland Jensen och frågade om man kan göra på detta viset. Ja tack, jag har inte fler frågor. Nej, då vill kanske advokat Segerskott ställa några frågor. Ja tack. Om vi börjar i det här kring Lars Sigfridsson AB, det är riktigt att du äger det bolaget. Ja, jag hörde kanske inte. Är det riktigt att du äger aktierna i Lars Sigfridsson AB? Absolut, ja så är det. Ja, och är du också ensam styrelseledamot i Lars Sigfridsson AB? Ja, jag vet faktiskt inte om jag är det. Alltså jag är med musiker och konstnär på det viset, men jag äger aktierna själv och sen min fru är suppliant tror jag. Det är nog inte fler. Det är nog bara jag som är styrelseledamot där. Ja. Det har ju upprättat en årsredovisning i Lars Sigfridsson AB 2013 och det är den som finns under fliken 12. Jag bara ställa frågan till tingsrätten. Den frågan har inte lyfts av oss som ett utsagotema eller bevistema. Så att den vill jag inte att Lars Sigfridsson svarar på, men det får tingsrätten ta beslut för i så fall. Alltså under motförhör får man ju ställa rätt mycket frågor. Mm, ja, då tillåter jag det. Det kommer säkert att ta fler invändningar. Ja, det jag skulle vilja ställa frågor kring det är det som är inramat på sidan 2. Där man skriver att företaget har tidigare blivit nyhetsrörelse inom musikbranschen i huvudsak genom delägarskap i Lasse Stefans KB. Samarbetet genom detta delägarskap har upphört under 2013 och bolaget driver nu sedan september 2013 nyhetsverksamheten i egen regi. När du fick frågor ifrån ditt eget ombud så sa du att du dessförinnan hade drivit det i enskild firma.
Är det riktigt? Min verksamhet, ja. Ja. När började du driva verksamhet i enskild firma? Varför? När? När? Ja, det var ju 2013. Här står det att detta delägarskap har upphört under 2013 och bolaget bedriver nu sedan september 2013 nöjesverksamheten i egen regi. Och så säger du att dessförinnan drev det i enskild firma. Och det, då måste du ha börjat i vart fall innan september 2013. Crimecrime.se. Ja, det gör jag nog. Mm. Hur, är det 2012? Eller när är det? Nej, jag vet inte. Jag vet inte när jag startade en enskild firma. För att enskild firma är ju lite grann att man är, om jag förstår rätt, så ingår det i ens egen ekonomi också. Va? Mm. Jag hade ju inga spelningar. Som jag fick inte in några pengar. Va? Men däremot så hade jag ju lite utgifter och sånt. Och det var en verksamhet som skulle dra igång. När började du hålla spelningarna? Ja, de kom ju in 2013. Det kan ha varit någon enstaka spelning på hösten 2012, men det minns jag inte. Bara. Men 2013 drog det igång mer och sen blev det ännu mer 2014. Och tidigare i processen här så har ditt ombud skrivit att ditt bolag, Lars Sigfridsson AB, varje månad har fått utbetalt minst 50 000 kronor varje månad så länge du har varit aktiv medlem i Lasse Stefans. Är det riktigt? Ja. Och när slutar de utbetalningarna att göras? Ja, de slutade då i maj 2012. Och så domen är att jag skickar tillbaka. Visst är den utdelning jag fick där. Sen blev det inte mer. Just det. Och som sagt, den här nöjesverksamheten i egen regi och det här, det är spelningar som du har bedrivit där. Ja, det är spelningar också. Är det skivsläpp också. Ja. Ja, men det är bra. Då har jag inga fler frågor. Tack så mycket. Tack. Några fler frågor? Nej, tack. Då är det advokat Segersgård som får börja leda det. Varsågod. Ja. Kan du med början under, hur man säger, 2000-talet och berätta hur intensiv verksamheten var i Lasse Stefans, hur många spelningar hade och hur mycket reste ni och så vidare. Ja, det var väldigt olika, men för det mesta låg vi runt 120-130. Det fanns tillfällen då vi kanske var uppe i 150-160 och ibland gick vi ner till 110. Så att det var lite olika. Var äger de här spelningarna? Ja, det, vi spelade väl mestadels i Sverige och Norge då på den tiden. Vi hade ett par i Finland och ibland hände det. Vi gjorde några i Danmark. Ja. Kan du uppskatta hur många dagar på ett år som ni var på resande fot i anledning av de här spelningarna? Ja, det, på grund av antalet så var det ju, vi har ju liksom fel utgångsläge att bo i Kristianstad och ett arbetsfält i några delarna. Det blev att vi alltid åkte iväg. Vi fick ju alltid åka och för så än idag. Så att vi var ju iväg väldigt ofta och mycket. Det fanns ju turnéperioder då vi var iväg 3 veckor och spelade. Och då, det var dåliga gager, dåligt betalt och ofta fick vi då bo på dåliga hotell, alla 5 i samma rum. Eller bo, ja, bussen har vi ju inte bott så mycket. Vi har provat i alla fall. Det var för intimt. Ett sånt här intimt leverne då, vad ställer det för krav på bandmedlemmarna? Ja, det är ju liksom A och O att alla fungerar tillsammans. Så visst, det är tufft när man ska äta då på morgonen. Alla äter tillsammans, man sitter där och grisar och håller på. Det uppstår konflikter både här och där och både det ena och det andra, så därför är det ju extremt viktigt att
att bandet fungerar man till man liksom. Och när det gäller just då relationen mellan framförallt Lasse Sigfridsson och övriga medlemmar, så har det ju angetts som en av grunderna för så att säga att Lasse fick sluta i orkestern. Kan du beskriva vad det var som inte funkade? Det var väl samarbetssvårigheter. Lasse var ju alltid en frågasättande typ. Sa det vi andra fyra att nu köper vi en sådan buss, och då tyckte inte han det. Då skulle vi köpa något helt annat. Alltså, Anders hade ett bra uttryck för det. Han sa jämt till honom, du är en jävla Mötvalls kärring. Och med Anders menar du? Anders Pettersson. Anders Pettersson. Ja. Och fler, kan du ge mig fler exempel på vad det var? Nej, det stora problemet i det hela det här, det var ju det här med sången. Där borde vi ju haft fler vittnen här, men vi kan ta producenterna och tekniker och allting, vilka problem de har haft. Jag vet, eftersom jag samordnade de här inspelningarna och låtar och allting, så vet jag liksom hur jävla mycket jobb det var. Det slutade bland annat att vår bästa producent, Rutger Gunnarsson, sa ändå att han ville inte producera Lasse mer. Och då fick jag plocka in ytterligare en producent. Det är inte normalt att man har två på en platta. Men för att det här skulle fungera så fick vi plocka in Lasse Westman där. Och det här var ju den biten av det hela. Sen har vi då inom bandet. Det funkade ju liksom aldrig med Lasse och Olle och deras sång. Och, Lasse sjöng ju, han sjöng ju hur mycket när jag började i bandet. Och det var väl dels för att Olle var ju målbrottet, han var så ung och sånt där, va? Och vi andra fick ju hjälpa till lite. Men sen övertog han ju mer och mer, och det var ju inte bara vi som bestämde det, utan det gjorde ju skivbolag och bokningsbolag och allting. Nu tyckte de alla då att Olle skulle bli frontfigur och han skulle sjunga och framföra det mesta. Och det var ju väldigt svårt för Lasse att acceptera det här. Uppstod gräl hela tiden. Jag vet ett skivbolag som bjöd på en platinafest. Vi hade sålt väldigt mycket av en platta. Och på väg till platinafesten så blev det nästan ett brak på stora torg mellan han och ägaren till skivbolaget. Och det var jämnt sådana här strul alltså. Jag kan inte snacka om att det var bra samarbete någonstans. Och jag vet ju de gånger vi kom hade gjort en ny platta, och bland annat den vi sålde allra mest utav. Vi skulle lyssna på den i bussen, och jag såg hur de andra vred sig och skruvade på sig i bussen. Och så jag tittade med mig bak, och där sitter han med två stora pappersdosa i öronen. Han ville inte höra. Och då sa jag, vad fan håller du på med? Men så här gör man väl inte en alldeles ny platta, och alla har lovordat den. Ja, då reste han sig, gick bak och la sig i sängen, han ville inte höra den. Och det var ju bak därför han hade sjunga för lite, han sjöng med tre låtar på den taget. Så det, jag kan bara, och det här han säger om mötet i den här dagen, det är... Jag väntar lite med mötet. Hur påverkar detta förhållandet i bandet och stämningen i bandet på övriga medlemmar? Det var väldigt tufft annorlunda. Han har ju haft sin tvillingbror med i bandet, Hasse Sifrisson. Och ofta de här problemen, vi försökte stöka över dem för Hasses skull, för han blev så jävla ledsen och känslig och såna här grejer. Va? Så att därför gjorde vi det ofta, lät bara rinna ut och, i sanden. Och, ja. Gjorde man några försök och så att säga beakta de synpunkterna som Lasse Sigfridsson lämnade? Beaktade, du menar att vi gjorde någonting åt det? Ta hänsyn till. Ja, nu är det ju så, det är därför vi har oppositionsregeringar och allting, att man får inte bara slänga det över axeln. Så vi lyssnar ju på Lasse och han kommer med bra idéer och sånt där. Men ofta var det liksom lite lurat bak det, och det fanns en annan mening och tanke. Jag vet ju,
bland annat när vi skulle ha våra första leasingbilar. Då tyckte han att det var för jävligt att vi skulle sitta och öka i såna jävla bilar som Volvo. Så att då fick vi leasa varsin Volvo och vi andra, men han skulle ha Citroën. Och sen kom mobiltelefonerna, det var alldeles för jävligt. Ni menar, för fan, ni ska sitta och babbla i sånt där. Det slutade ju med att vem var det som köpte den och hade den gjort. Crimecrime.se. Så att det är, men det är sånt där som går att komma ur. Och det kan man jobba bort, det kan man stänga över axeln. Men det här kriget med sången och allt sånt här, det blir ju alldeles för mycket. Det fungerar liksom inte. Och vad, då börjar vi väl närma oss. Du säger att det fungerar inte. Vi närmar oss den här 4 och 5 maj nu då. Kan du berätta vad det är som händer de här dagarna? Ja, det är Lasse uppgav där. Det var ju helt tok. Vi har aldrig så länge jag har varit med haft ett möte att förändra bandet och bandmedlemmarna. Aldrig. Vi har kämpat som svin i alla dessa år för att hålla ihop gänget. Men där på något vis var kulmen nådd. En av anledningarna att inte Hasse var med. Han klarade inte av såna här grejer. Anders hade slutat av bandet, så han var inte heller med. På mötet fanns Mats Nilsson som var vår bokare på den tiden. Monica Olsson som skötte ekonomin. Och Olle, jag och Lasse. Sen kan jag... Jan Inge var väl där också, tror jag. I alla fall var det någon representant från andra gänget. Men det mötet slutade i... Det var väl egentligen frågan, vi kom in på det här. Att vi hade mötet och bodde nog på helt andra orsaker. Ja, eftersom Mats var med var det väl lite grann bokningsmöte också. Men det slutade ju i ett krig där och jag kan inte riktigt säga vad det var som utlöste bråket där, men Olle tog väldigt illa vid sig och sa att då gör jag fan i detta nu. Då slutar jag av bandet och ni får välja, sa han. Antingen får ni ta han eller går jag. Och jag gillar inte sånt här. Det vet ni själv. Jag har aldrig kunnat avskeda en människa. Men Olle gick. Men vi hade fått tid att vi skulle åka från vår påstigningsplats upp eftermiddag, för vi skulle till Varberg och spela. Och det var inte så mycket snack. Vi var kanske lite oroliga då att Olle inte skulle dyka upp, som att Snitsson jagade fatt honom. Och, men när vi kom ut förkanten på Långebro och skulle stiga på, och det var alla där som vi åkte. Och packeriet och roddar och sånt där var också med. Och alla fick ganska snabbt reda på lite hur det, vad som hade hänt och sånt. Och så kom vi till Varberg och diskussionen fortsatte. Jönsson var så arg, så han gick inte ens in och gjorde en soundcheck. Och efter vi hade spelat där så fortsatte vi. Och då pratade jag med vår turnéledare, Rolf Hörberg. Och jag sa, nu får du fan med hjälpa till, Trasan, hur vi ska reda ut det här. Och han började diskutera i bussen, men det slutade i kaos och alla gick och la sig. Det blev ingenting av det. Dagen efter skulle vi spela i Lundsboda. Anders blev förvarnad då att vad som hade hänt och att det här Mats hade ringt och sagt, det ser inte bra ut. Monica har fått i uppgift att göra Inge och skriva det här protokollet du hade där. Skriva ut detta och det måste signeras i sådana här fall. Och där hände en grej som jag aldrig glömmer. Jag var bedrövad när jag åkte dit. Jag körde själv och kom dit upp och där satt Hasse och Lasse på trumställningen och så förtvivlade ut. Och uppe i omklädningsrummet var Olle och de nya killarna Jonas och Gunnar då.
Så kallade Hasse på mig, så sa han, hur är det Eriksson? Måste Lasse lämna bandet? Jag ska gå upp och göra ett försök, det sa jag. Så jag gick upp till dem och då sa, men hörni, för fan, tänk till nu här. Och då sa hon, det är ingenting att snacka om. Så han sa bara att då lämnar jag bandet. Och jag bara säger då att vilka följer med mig? Och då räckte de två upp handen. Alltså var det kört där. Fanns ingenting att göra. Och jag vet inte. Jag kan inte säga det. Men det var ju ohållbart. Situationen. Den bara stegade sig. Lasse blev mer och mer irriterad över beslut och grejer och sånt där. Men du sa att övriga räckte upp handen. Var övriga ense om att Lasse skulle sluta? Ja. Och så togs det sista mötet på Viking Line på tisdagen. Vi skulle åka till Finland och spela ett par dagar. Då gick, kallade jag dem till möte igen och då träffades vi. Och, men ja, det gick liksom inte. Och efter detta är det då man överlämnar det här protokollet? Så. Ja, det var så här i Lundsboda när det hände. Jag kommer inte ihåg om Mats var där. Men Mats ringde, eller jag pratade med Mats i alla fall. Men det tas fram i alla fall? Och då sa jag att det går inte, det här går inte. De andra följer med Olle, så då spricker bandet och får lägga ner. Och då sa han, nej men det är ingenting att göra, jag har precis pratat med han. Och då säger han att då måste alla skriva under det här protokollet. Så därför fick Uffe, en av våra anställda, ta sin bil och köra till Näsum hem till Anders. Och få det påskrivet samma dag. Och så blev det. Och vad tror du hade hänt om ni inte hade beslutat det? Det sa jag precis. Det här är språket, hela band. Det fanns liksom ingen återvändo. Och efter det här beslutet, vad händer då? Ja, Lasse fick, som han själv säger, inte åka med till nästa spelning. På båten, jag kan bara inte minnas, men jag tror inte han var med där, nej. Det var nog någon som kallades in där. Inom vänster. Så att där upphörde liksom och sen började allt det här eländiga. Liksom. Vad gör Lasse då? Med? Ja, i sin värld. Fortsätter han eller? Ja, det har han ju fått rätt. Nej, jag säger det här eländiga så börjar det här kriget med stämningar och domstolar och allt. Men ni ska veta allihopa här i en sak att Anders och Hasse blev sjuka. Cancer och sånt här. Och vi hade en fastighet. Och jag har alltid sagt att ingen ska bli lurad i detta. Vi ska vara ärliga, vad ni än tycker och tänker, så ska det här delas. Och jag kallade in för möte för att tala om för er, och det kommer ni väl ihåg. När jag sa att den fastigheten på Österlånggatan säljer vi, så skickar vi Hasse till Michigan, världens bästa cancersjukhus. Bara för att han ska kunna få hjälp. Och det var vi väl rätt så ensam. Och sen skulle vi tala om det för honom, och då sa han att han ville inte för honom. Nej, han sa jag klarar alla det. Det fixar jag inte. Ja. Ja, men i vilket fall som helst, när det då blev tal om att vi skulle börja betala ut pengar till Hasse, Lasse och Anders. Det var inget snack. Hela tiden att de ska ha sina pengar exakt på öret. Så att allt detta har uppstått, det fattar inte jag. Men jag säger som Lasse att vi är ju inga ekonomer eller jurister eller någonting. Vi kan spela och ta oss fram på det. Men den andra biten, det är ju
helt åt helvete. Det är därför vi har valt in Pricewaterhouse för det ansöker som Sveriges bästa revisionsfirma. Nu visar det sig att vi kanske inte fick tillräckligt med hjälp eller sa han fel grejer. Och sen alla grejerna utfördes ju inte utav mig och Olle, utan det utfördes utav de tjejer och killar som satt där och skötte ekonomin. Så att... Det skickas ju ett mejl i alla fall när du pratar om utbetalningar och att alla ska få förhållandet. Det skickas ju ett mejl från Lars Sigfridsson AB:s revisor Ingmar Lindahl till Kia Kylbo. Känner du igen att det har skett? Ja. Ja, jag kommer ihåg det mesta av alla de här konversationerna, för att de har ju alltid ringt till mig, kom nu och skriv, kom nu och gör det och gör det. Så därför minns jag, och i det här fallet så var det ju, för jag frågar ju, vad handlar detta om? Jo, Lasse ska lösas ut ur, vad heter det, klubbet? Kommer ni förlåt? Ja. Jaha. Och det var väl ganska naturligt att han skulle göra. Det var ju på egen begäran. Som han och Ingmar hade skrivit det här. Och då godkände ni det, eller vad händer sen? Ja, jag godkände. Jag vet inte om Olle skrev under det här görande. Det tror jag att vi har något svar på. Efter det att de här pengarna är har du... haft någon direkt kontakt med Lasse efter? Ja, men det hände väl ingenting där, utan då blev han väl utlöst där. Så det var väl ingenting att fundera över. Vi betalade ju pengarna och allting. Sen vet jag inte när det kom upp igen att han fortfarande var medlem. Vi är väl framme vid den här avregistreringen i den 7 januari 2019 då. Mm. Vi ska se vad vi har den här, men den kan vi titta lite grann på också. Den finns under fliken 13, det är aktbilaga 46. Du har den där, Christer. Mm. Och... Det är sak samma där. Det är precis det jag då. Jag tror det var kanske lite mer förvåning. Vad är nu detta? Varför står Lasse här? Vi har ju löst ut här. Nej, det var det inte så. Då skulle vi ytterligare lösa ut och greja det. När man fortfarande registrerar det? Ja, alltså registrerar. Och vem är det som tar fram denna handlingen? Martin Benz. Det kan jag inte komma ihåg. Jag minns bara att Kia kom med det där. Skriva det här. Och varför skulle man göra det? Att de hade upptäckt. Det var väl lite sådär med. Vad fan? Har Martin Benz kommit på det nu efter alla dessa år? Ja. Ska man uppfatta det som att det var ett misstag att de hade varit registrerade så länge då? Det ska du inte fråga mig. Det var han ju själv svaret. Men vi tog för givet när vi gjorde den första utdragningen att nu är allting över världen. Så lät det i alla fall. Så vet jag inte vad som hände sen. Ja, men det är bra. Tack så mycket. Jag har inga fler frågor. Vill advokat Jensen ställa några frågor? Jag tackar. Något kort bara. Jag förstår inte rätt att vi pratade om verksamhet i det här kommanditbolaget. Det var att göra spelningar. Vi spelade. Det var inget annat som hände i kommanditbolaget. Jag frågar dig, Christer. Frågar du mig? Jag frågar dig. Vad menar du? Menar du det ekonomiska gick in i kommanditbolaget? Nej, men vad gjorde man rent faktiskt? Alltså, vad för verksamhet, om jag pratar nu på juridikspråk, men vad sysslade Lasse Stefans med i det här kommanditbolaget? Nej, vad vi sysslade med det här. Nu är vi ju inne på det här området jag sa innan. Jag började med att tala om att jag kan ingenting om detta. Var det spelningar? Ja, givetvis. Det har ditt ombud. Det är ju därifrån vi har fått inkomsten, spelningar och skivor. Ja.
Var det någon annan verksamhet som ni höll på med i det bolaget? Nej. Nej. Vad skulle det vara? Nej, jag vet inte. Jag tror inte det är det heller. Har Lasse Sigfridsson som privatperson varit med i bandet då fram till maj 2012? Mm. Och med i spelningar också? Ja. Ja, tack. Inga fler frågor. Då är förhöret slut. Så, och det här förhöret får börja ledas av advokat Sigeskål. Tack så mycket. Jag har ju redan hört Christer berätta om var och hur ofta ni spelar. Så jag tänker det är inga frågor du behöver svara på. Utan kan du... Stämmer de uppgifterna som Christer har lämnat enligt din uppfattning? Till 100%. Det var... Det blev alltid den stämningen i bussen liksom. Det var vi andra fyra satt och diskuterade en sak och sen visste vi att Lasse tyckte en annan sak. Och vi röstade på låtar. Christer hade med sig sådana kassetter ibland, vi skulle lyssna på dem. Och då blev det ju att vi andra kanske gav en låt 5 plus liksom, han gav den liksom 0. Och så, alltså det var, det kan inte han göra att han har den stilen, men det blir rätt konstigt att för oss andra att... Vi andra får ju ha samma uppfattning om saker och ting. Och sen tog Lasse upp en sak där som jag tycker är väldigt konstigt. För jag kan säga att jag har inte sagt upp mig 56 gånger under de 56 åren som jag har varit med i alla fall. Han sa att jag sa upp mig minst en gång om året, så att, det har jag inte. Sen stämningen i bussen blev... Lasse satt ju aldrig i bussen mer än kanske... Ja, kvart, 20 minuter sen gick han bak på laget. Sen sov inte han från att gå fram på stället igen. Han gick liksom inte av och käkade som vi andra och sånt, utan... Så det blir liksom aldrig den här riktiga gemenskapen av det. Du sa det här, ni röstade på låtar, var det låtar som... Skulle eventuellt vara med på skivan, ja. Och jag tänkte aldrig så, och jag kan säga från mitt hjärta... Kommande, rent ärligt, om Christer skulle sagt till mig att... Nu ska Lasse sjunga alla låtarna och du får stå bakom draperiet och spela tamburin. Så skulle jag ändå gjort det, för att jag tycker det är så jävla roligt. Det har varit så roligt under dessa 56 år. Så jag, det är ingen speciell eftertraktande plats att ha och vara frontfigur. För man är alltid påpassad, man ska alltid tidningar, tv, radio och allting. Så det är alltid han som får ta första smällen, även om vi är teams, så är det alltid jag som får ta första smällen, eller den som är första sångare. Eller. Och det har ju alltid varit så historiskt sett att det finns ju oftast bara en som kan vara huvudsångare. Att det sen blir jag, det är ju liksom ingenting som vi själva har valt, utan det är publiken också som har valt, skivbolagen som har valt. Att det kunde bli liksom en hierarki inom det, det vet jag liksom inte, det känns jättekonstigt för mig. Men var det någonting som gav upphov till problem i bandet, upplevde du? Ja, det var det ju. Alltså, det blev ju så att det tisslades och testades att jag skulle träffa Christer och de skulle lyssna om det var någonting som han kunde sjunga och sånt. Jag vet egentligen i vilket vad jag fick sjunga, för jag tycker liksom att den tiden jag får lägga i studion är så fruktansvärt utmanande och så tar så hårt på mig så att jag skulle egentligen varit glad om jag hade sluppit att sjunga överhuvudtaget, kan jag säga. Men nu är det så att folket vill höra mig sjunga. Skivbolaget tyckte det var bra när jag sjöng och så därför så har det liksom aldrig varit något krig för mig det där, va. Så att, men stämningen blir oftast tryckt. Alltså det blir vi mot han liksom. Det blir ska vi stanna där och käka? Nej, de har ingen bra mat där. Ska vi göra det? Nej. Det var... Ska vi skaffa det? Nej, jag tycker inte det. Och det blir liksom många olika sådana konstiga saker. Har du fler exempel du kan ge på frågor som inbegrips i de här samarbetssvårigheterna? Ja, om det är samarbetssvårigheter, det vet jag inte. Men jag är ju så att jag, man har upp på sina smällar, man har upp på hjärtinfarkt, jag har upp på karpaltunnel och jag har upp på diabetes och sånt, så man har rest sig på nej igen, va? Men precis efter jag hade fått min hjärtinfarkt och karpaltunnelsyndrom så orkade jag inte spela trummor längre, och då fanns liksom alternativet, då fick jag liksom lämna, då orkade jag inte mer, va? Så vi tog med en annan trummis, och då Lasses förslag på det var att den trummisens lön
skulle dras på mitt arvode, så jag skulle betala hans arvode och det skulle dras på min lön, för att han tyckte med sannhet att jag skulle behöva stå där framme för att jag skulle sitta bakom mina trommor och spela. Ja, är det fler frågor som ni har blivit oense om? Ja, jag vet inte vilka frågor vi har blivit ense om egentligen. Det har ju varit röstningar, det har varit skivbolag och det har varit olika kläder. Det har varit, Lasse tyckte ju att det, den musiken vi spelade var ju egentligen hästjazz. Det var ingenting som var intressant för han. Vi fick ringa och specialbeställa boots uppe på skolan i Stockholm, storlek 46-47. Han tyckte det såg så jävla fult ut med boots på scenen han ville ha. Och idag när man ser hans skivomslag så har han varit i Nashville och han, det är cowboykläder hela vägen. Och våra gamla countrylåtar som han spelar in. Va? Så att någonstans så ljuger han för sig själv där med hästjassen där tillsammans med oss. Och Kristina Lindberg var väl en av de sämsta sångerska som vi kunde tänka oss att sjunga med. Och idag är de bästa kompisar. Så det är många sådana saker som jag liksom, man slår tillbaks till det så tycker man det är väldigt märkligt det här. Någonstans så funkar det i alla fall inte. Nej, inte mellan han och mig i alla fall. Så vet jag liksom inte, vi pratar inte de sista 25 åren. Vi har liksom ingenting att prata om liksom. Så att, och jag har liksom aldrig varit den som har, det är inte så jävla roligt att alltid liksom stå i. Jag vet ju nu när jag var på Gotland så det är inte så jävla roligt. Alltså man, det tar hårt på en det här med och liksom att man ska leverera och man ska prestera liksom. Det krävs ju mycket av den här, om man nu är liksom frontfiguren i det hela va. Så det gör inte sig själv. Det tar mycket av en själv alltså. Hur påverkar det då när det finns konflikter i bandet då? Det blir ännu jobbigare. För att då får man liksom jobba mot två håll va. Och att, jag kommer ju själv ihåg den gången när Christer spelade, jag kommer ihåg det var en låt som, och jag vände mig om och tittade på, han sitter med två stora jävla papperstosar i öronen. Jag tänkte, vad i helvete är det som händer? Och då reagerade Christer med, men då tänkte jag, vi skulle vara glada istället, det är den bästa platta vi har gjort, det liksom säljer som fan, vi får guldplatta och sånt. Och det kan man ju också säga, liksom, han ändes inte ens igång, var så glad över guldskivorna. Så han tog hem, de låg i hans säng i bussen. Där hittade vi de flesta guldskivorna. Och jag, det första jag gjorde när jag liksom har fått en guldskiva, det var att gå hem på vägen och spika upp det. Det var vi allihopa. Anders hade till och med börjat spika upp i taket. Så alla var ju liksom på den fronten, vi var liksom eniga vi andra. Men sen var han liksom utanför. Och när vi hade julfester, vi bjöd på julfester, så det var det så knepigt så att, låt säga att ja, vi skulle äta julbord där och där och där, där så ville inte han komma. Men han ville ha ersättning av Christer alltså, och bandet för samma pengar som julbord kostade oss. Ville han ha ut så att han kunde gå och äta med sin fru där. Någonstans så leder allt detta fram till de här dagarna den 4 maj 2012. Jag kände bara liksom att nu orkar jag inte mer. Va? Så det var ingenting som jag kryssade av att nu ska jag säga upp mig igen. Jag bara kände att jag orkar inte mer. Va? Nu får det vara så. Jag står liksom inte på scenen med hand mer. Då får det vara så. Så att det var fint upp till de andra att välja. Ju. De kunde välja att vi vill ha Lasse kvar. Då hade jag gått. Så det är ju ingenting som jag kan för skull för någonting. Det är de andra som i så fall. Vi var eniga. Vi ville framåt. Och sen vad som hade hänt med Lasse Stefan som jag hade gjort, det vet ju ingen. Men det hade inte blivit samma Lasse Stefan som det var innan jag gick i alla fall. Men om man uppehåller, stämmer det att ni träffas den 4 maj? Ja. Och ja, alltså jag hade ju bara det inbyggt att Olle, du orkar inte detta mer nu. Det får vara liksom ena eller andra va. Himmel eller helvete liksom. Och vad säger du i det läget då? Att jag säger till de andra att ni kan själv välja och det stod upp till var och en. Jag hade inte blivit någon sur på något allting. Jag sa att antingen får han gå eller så går jag och det gör jag nu. Så det var inget hot eller något sånt som
Och resultatet av detta då? Resultatet blev att de andra ville följa med mig. Och Christer, som han sa i det längsta, han tycker inte det, han tyckte att det var skit det här, att det skulle bli så här. Att han ville ju gärna att vi skulle liksom reda ut och fortsätta som vi gjorde, men jag pallade inte det. Och gjorde inte det. Jag hade inte varit den Olle Jönsson jag är idag om det hade fortsatt så. Det hade jag inte. För det kreativa, det försvann liksom från mig i så fall. Liksom det, jag kände att det blev mer och mer liksom att man gjorde folk illa om man gjorde något gott. Liksom och, det, alltså, jag vet inte. Det var liksom... ja, det hade bara blivit pannkaka av det helt enkelt. Och efter detta så är det ju ostridigt att Lasse får sluta. Ja. Vilka är det som driver Lasse Stefans vidare efter det då? Ja, det är ju jag och Christer och så med hjälp av Jonas och Jonas. Men vi hade ju det. Vi hade ju det liksom det alternativet att Christer och sa liksom, ska vi lägga ner skitet eller ska vi ge hjärnet? Sen fick vi med yngre killar som då sparkade på oss helt enkelt, va? Och vi ser ju idag med facit i hand efter sådana här kolossala framgång vi har fått idag med konserter och sånt, det har liksom med den tiden idag, men man ser ju liksom att det har ju burit frukt, va? Vi satsade rätt, vi fortsatte, va? Sen vet vi inte hur länge vi kommer att hålla på, va? Vi är inga ungdomar, varken han eller jag, så att man vet liksom inte hur länge rösten håller. Men fortfarande så är vi jävligt kreativa faktiskt, så det var jag inte då, inte ett skit. Ja, sen går det ett par år, sen kommer det här mejlet som vi har haft uppe i omgångar här från Ingemar Lindahl till Kia Kylbo med en begäran om utbetalning. Mm. Du har sett det, känner du igen det? Inte så jättebra kan jag säga att jag känner igen det, men jag kommer ihåg det liksom. Men jag kommer ihåg liksom att vi betalt det, så då är det Christer och jag kvar liksom, som äger det här. Då kommer jag, jag har aldrig funderat mer på det här med kommanditbolag. Jag trodde inte det var så jävla intressant egentligen. Men när det var liksom betalt så hade vi lyst ut både Hasse och Lasse och Anders. Har du haft några direkta kontakter med Lasse Sigfridsson efter detta? Nej. Sen går det ju ett antal år här från det att de här pengarna betalas ut 2014 så transporterar vi oss fram till 2019 i januari. Och då har vi en registreringsanmälan, begäran om utträde. Under fliken 13 i kompendiet till aktiebolaget 46. Mm. Ja. Känner du igen den? Jag känner igen den, men jag tror liksom inte att jag trodde det var klart innan jag såg den här lappen. Jag trodde inte att liksom det var något. Jag trodde inte det var något, om du ska säga något brottsligt i det hela, att vi gjorde något fel. Jag trodde bara det var en formsak. Mm. Det var jag förstår av det liksom. Mm. Vid den här tidpunkten, finns det några tankar om att Lasse fortfarande skulle vara med? Nej. Han hade ju sin karriär ju. Så att... Just det. Och det är du som har undertecknat. Ja. Tack, då har jag inte fler frågor. Advokat Jensen, några frågor? Nej, tack. Då är förhöret slut. Och det är svarande sidan som begärt det här förhöret och det är advokat Sigesgård som får börja leda det. Varsågod. Tack så mycket. Då kan jag berätta för dig, Kia. Framför dig ligger en plastmapp med lite oberopad bevisning. Det har alla fått en likadant. Kan du rikta mikrofonen lite mer mot munnen? Jag kommer att, så att säga, hänföra mig till en del inlag och mappen.
under tidens gång. Du har ju varit involverad som ekonom i Lasse Stefans bolagen, kan vi kalla det lite luddigt för. Där finns under fliken 1 så finns det ett litet organisationsschema. Kan du med egna ord berätta vilka av de här bolagen som du har varit involverad i och vad du har haft för arbetsuppgifter? Jag har varit anställd i LS Musik AB. Och därigenom har jag ju också jobbat med LS Musik Holding och Lasse Stefans Musik kommanditbolag. Jag har även jobbat med Billy Pops Musik AB och Olle Jönsson Produktions AB. Och i LS Musik AB har jag varit anställd som ekonom, har hand om allt administrativa. Kan du närmare beskriva dina arbetsuppgifter? Ja, det har varit att fakturera, betala leverantörsfakturor, göra löner. Sen blir det ju mer och mer med, alltså man har varit involverad i lite av varje. Till flyttkar, till att sköta hela kontoret i princip och i slutet även ha hand om merchandise och sånt, försäljning. Du säger i slutet. Har du några uppgifter kvar för något av de här bolagen? Nej. När upphörde din anställning? 28 februari. Kan du kort berätta varför du har slutat? Ja, det var på egen begäran för att det var ohållbart att jobba kvar i de här bolagen. Om vi återgår till den här organisationsskissen då. Återger den verkligheten på ett korrekt sätt? Som det såg ut fram till 2012. Och sen hände det ju grejer. Just det. Och det kommer vi komma in och fråga dig mer närmare om också. Ja. Skulle du kunna berätta lite om hur det ser ut med intäkter och kostnader i framförallt LS Musik AB och Lasse Stefans Musik KB? Alltså när bandet är ute och spelar så delas det ju upp gage och produktionsdel som då faktureras produktionsdelen i LS Musik AB. Och gaget faktureras i Lasse Stefans Musik kommanditbolag. Och i kommanditbolaget där finns ju då bara komplementärerna samt LS Musik AB som är kommanditdelägare. Där resultatet fördelas till de olika bolagen. Och där det betalas ut även arvode till de olika bolagen. Och när året är slut så fördelar man resultatet på de olika bolagen. I LS Musik AB, där är ju merchandise och royalty betalas ut till LS Musik AB också. Och där är anställda i LS Musik AB. Du sa att det delas upp i gage och produktion. Kan du förklara det närmare? Nej, inte riktigt faktiskt. Jag är inte så bra på det. Men gaget är den momsfria delen som är kommanditbolaget. Mm. Och vad är det ersättning för? Det är ersättning för vad de utövar. Alltså de, som det ser ut på den här skissen så var det ju så att då var de ju 5 stycken bolag som delade på gaget. Och det var ju sen för att då har de ju fått i sin tur lön i sina bolag. De har inte fått lön från någon annanstans utan de har fått en del.
en del här där de sen har bestämt sina egna löner och tagit ut sina egna löner för sina egna bolag. Just det. Och de ersättningar som de olika delägarbolagen får för spelningar som deras ägare gör, varifrån kommer de då? Ta det en gång till. Ja, det betalas ut ersättning från något bolag till delägarbolagen. Och vilket bolag är det som betalar ut den ersättningen? Från kommanditbolaget. Ja, och det är ersättning för? Ja, för den insatsen de har gjort för att få intäkterna i kommanditbolaget. Det är ju när de har varit ute och spelat. Det är när de har varit ute och spelat. Ja. Andra intäkter hamnar inte i kommanditbolaget. Nej, det finns inga andra intäkter i kommanditbolaget. Utan det är bara när de har varit ute och spelat som det har blivit intäkter. Just det. Lars Sigfridssons advokat nämnde tidigare också under dagen här immateriella rättigheter. Vet du vilket bolag som äger de immateriella rättigheterna som tillhör Lasse Stefans? Ja, det är ju LS Musik AB. Det är LS Musik AB. Mm. Mm. Hur länge har du varit anställd i de här bolagen då? Sen 2012. 06-18 har jag för mig att det var. Mm. Då är vi precis i skarven efter det att Lasse har fått sluta. Ja. Vet du vad som händer när Lasse får sluta med den ekonomiska biten så att säga? Ja, jag vet att utbetalningarna till Lasses bolag upphör den 10 maj 2012. Och vilka utbetalningar är det du pratar om? Det är de här, alltså det är arvode som alla bolagen får som är, alltså som är med ute när de spelar och sånt. Och vad jag, nu vet jag inte exakt när Lasse slutar och var med ute och spela, men jag vet att den 10 maj är sista utbetalningen till hans bolag. Får du någon reaktion ifrån Lasse på att det inte kommer fler utbetalningar på de här arvodena? Nej. Mm. En annan så att säga central fråga i det här, det är ett mejl som är skickat till dig från Ingemar Lindahl. Den 24 april 2014, det finns under fliken 5 i den här sammanställningen. Plocka fram den. Vem är Ingemar Lindahl? Det är ju Lasses revisor. Just det. Skötte han vanligen det ekonomiska åt Lasse då? Ja, det tror jag, för jag, det som sagt, jag börjar ju inte från juni 2012 och detta är ju liksom precis i skarven när Lasse har slutat. Och, men det är min uppfattning i alla fall, ja, att det är på det viset. Mm. Och det här mejlet... Det lyder så här: kan du även ombesörja att Lasses innestående medel i kommanditbolaget enligt bokslutet och mina noteringar 93 910 kronor och 83 öre blir överförda till Lasses bolag? Vad gör du när du får det här mejlet? Jag betalar ut det till Lasses bolag enligt önskemål i mejlet. Och den här begäran, hur uppfattar du den? Ja, att allt ska betalas ut. Och det beloppet som står skrivet där, det är precis samma som finns i eget kapital i bokföringen. I
kan ju kort ta och titta på det också. Det är ju ett utdrag som vi har åberopat som bevisning också. Det finns under fliken 4. Känner du igen det här kontoutdraget? Ja. Och det är korrekt att det är hela andelen som betalas ut? Ja, inklusive insatsen då som bolagen gjorde en gång för när de startade kommanditbolaget. För då har alla bolagen betalt in en insats på 1 000 kronor crime, så att även den betalas ut här. Från motsidan har man då sagt att det var inte Lasses avsikt att detta skulle avse utbetalning av någonting annat än hans del i vinsten för 2012, att det inte skulle avse den här insatsen. Är det någonting som diskuteras mellan dig och någon på Lars Sigfridssons sida? Nej, jag bara får det här mejlet om att, att detta ska betalas ut till Lasses bolag. Och att Lasse har begärt den utbetalningen genom Ingmar Lindahl. Och dina kontakter med Lars Sigfridsson efter den här utbetalningen, kan du beskriva dem? Nej, det var året efter som jag hade kontakt med han, och det var att det skulle vara en årsstämma. Vi skulle ha en årsstämma inne på kontoret. Inne i Kristianstad. I vilket bolag tänker jag på? Det var i Holding, LS Musik Holding AB, som där skulle vara bolagsstämma där Lasse har aktier. Och där skulle vara bolagsstämma, och jag hade haft kontakt med Lasse tidigare. Jag kommer inte ihåg hur vidare vi hade haft kontakt per telefon, men vi hade kontakt via sms i alla fall. Och han skulle komma på bolagsstämman, och det var en söndag, kommer jag så väl ihåg. Och det går en halvtimme, 3/4, och han kommer inte på den tiden som stämman skulle börja. Så att jag skickar sms till han och frågar var han blir av, och då svarar han att han inte kommer. Så inget mer med det, för det var något annat som hade kommit emellan, så att just det. Han kunde inte komma. Sen går det några år, och vi är framme vid 2018, och då begär Lars Sigfridsson AB granskning, och det gör han genom en skrivelse. Nu ska vi se om vi kan hitta den här. Det är under fliken 14. Känner du igen den? Ja. Och det är då en begäran som är ställd till styrelsen för LS Musik Holding, där Lars Sigfridsson AB begär att få granska räkenskaperna i LS Musik Holding AB och LS Musik AB. Kommer det någon annan begäran från Lasse att få titta på kommanditbolagets redovisning? Nej. Och sen kommer det att gå ytterligare något år, och vi är framme i januari 2019. Och då så upprättas det en anmälan om ändring i handelsregistret, och den finns under fliken 13. På första sidan så den heter ändringsanmälan kommanditbolag, och som kontaktperson så står du angiven. Ja. Kan du berätta om hur denna ändringsanmälan kommer till? Ja, alltså jag pratade ju med revisorerna, ska jag säga, för att först var det en som hette Jan Inge som var revisor för bolagen, och sen var det då Martin Bentz. Jag pratade med båda om det här med att de skulle väl inte vara kvar och sånt. Sen
Ja, sen hände det inte så mycket och det glömdes väl bort lite. Och jag ville inte ta några egna beslut om detta utan att jag hade fått riktigt klartecken. Och när vi diskuterade och i och med att allt eget kapital var utbetalt. Och det var ju så att jag hade ju även då glömt att avregistrera både Anders Petterssons bolag. Och det är den som heter sista versen där. Då är vi på nästa sida kan jag ju visa. Ja, precis. Och likadant Hans Sigfridssons bolag hade jag inte heller avregistrerat. Så att då tog jag och avregistrerade alla tre bolagen samtidigt. Ja, du säger att du tog och avregistrerade. Det var alltså du som tog fram den här registreringsblanketten? Ja. Ja. Och sen så undertecknas den på nästa sida. Ja. Och vilka är det som undertecknar den då? Ja, det är ju LS Musik AB och det är Christer Eriksson där. Billy Pops Musik AB, det är Christer Eriksson med. Olle Jönssons Produktions AB genom Olle Jönsson. Mm. Kommer du ihåg om det sägs någonting er emellan i samband med att de undertecknar detta? Nej, det är mer att vi informerar Olle och Christer om att tidigare delägare inte ska vara med. Alltså de ska inte vara med som kommanditdelägare. De är inte verksamma längre och har fått allt eget kapital utbetalt. Så att, då är uppfattningen om att då ska de inte vara med heller som kommanditdelägare. Ja, tack. Nej, jag har faktiskt inte några fler frågor till dig, Kaja. Vi frågar advokat Jensen. Tack. Två korta frågor. Förstår du rätt att du började med de här bolagen den 18 juni 2012? Juni 2012. Ja. Ja. Har du haft med de bolagen att göra före den tidpunkten? Bara Olle Jönsson Produktions AB och Billy Pops Musik AB. Tack. Och allra sist angående den här ändringsanmälan. Det var du som tog initiativet till att avregistrera. Nu pratar jag i januari 2019. Var det så jag förstod det? Ja, alltså dessförinnan har jag ju haft kontakt med revisorn om det. Annars så det är Martin Bentz i detta fallet. Du sa också, tror jag, att du hade kontakt med även med tidigare revisor i bolaget om detta. Jan Inge, ja. Ja. Men sen, ja, det blev väl mest att vi diskuterade och sen så hände inget. Och vem som skulle ta tag i det och göra det och sånt. Men det var ditt initiativ så till att det här gjordes 2019. Ja. Tack. Inga fler frågor. Då är förhöret slut. Då är det advokat Segersgård som får börja leda förhöret. Varsågod. Tack så mycket. Och min kollega Anna la en mapp framför där det innehåller den bevisning som i skriftlig form då har gått på i målet. Jag kommer delvis att be dig att titta på lite papper där efterhand, men så vet du vad det är i alla fall. Kan du kort börja berätta om din bakgrund och erfarenhet? Jag är på PVC och har varit på PVC i 28 år. Jobbar med mindre och medelstora företag som revisor och rådgivare. Om vi tittar under fliken 1 i den här mappen så är det ett organisationsschema. Om du tittar igenom det kan du vidimera att det är en korrekt återgivning av hur den här bolagsstrukturen ser ut. Som den befann sig 2012 ska jag säga då. Ja. Absolut. Och i vilka av de bolagen som du ser på den här organisationsskissen har du varit involverad som revisor då? I Billy Pop, LS Musik Holding, LS Musik AB, Lasse Stefans Musik KB och tidigare också Ulle Jönssons Produktions AB, men där är inte revisor längre. Där finns ingen revisor i det bolaget. Tack. Hur länge har du varit revisor i de här bolagen? Minns du det? 2016 blev jag invald.
Under din tid som revisor i de här bolagen har du haft några kontakter med Lars Rikvesson? Inte personligen, utan vi är ombud då på årsstämmorna i LS Musik Holding. I LS Musik Holding har du haft kontakt med honom via ombud. Ja. Den 7 januari 2019 så lämnar man in en ändringsanmälan till Bolagsverket. Den finns under flik 13 i materialet. Jag tar fram och tittar på den. Den ändringsanmälan för kommanditbolaget. Kia Kylbo står som primeprime.se. Och om man tittar på efterföljande sida så ser man då att det är ett bolag som heter Sista Versen som avregistreras tillsammans med Hans Sigfridsson AB och Lars Sigfridsson AB. Kan du berätta kort om din involvering i den här avregistreringen? Ja, det var egentligen Kia Kylbo som sköter av redovisningen som kontaktade mig angående detta och egentligen bara informerade att hon tänkte göra en avregistrering för att de här var inte bolagsmän längre. Och så visade hon mejlet då från Ingmar Lindahl, revisor på BDO tror jag var på. Det finns ett mejl som är bifogat här, du hittar det under fliken 5. Exakt. Så det var egentligen detta kopplat till då avregistreringen. Och jag hade egentligen inga synpunkter. Det är ju liksom inte mitt bord och varken bedöma eller ha åsikter om vilka registreringar som görs på Bolagsverket. Så att det var ren information till mig egentligen skulle jag säga. Är den här avregistreringen enligt din uppfattning korrekt? Ja, det är svårt att säga. Alltså om man tittar på mejlet så kan man ju få uppfattningen att det ska avregistreras. Men annars så var det ren information till mig. Jag är svårt att bedöma. Enligt din uppfattning, var Olle Jönsson och Christer Eriksson ense om att Lars Sigfridsson AB inte skulle vara bolagsman i kommanditbolaget i den här tidpunkten? Absolut. Det här mejlet som fanns under fliken 5, det är daterat då 2014. Och den här avregistreringen görs först 2019. Vet du varför avregistreringen inte hade gjorts tidigare? Ingen aning. Och det finns liksom ingen aktiebok som det finns ett aktiebolag att titta i. Så att, jag tror nog bara att det var Kia som kom på att det här skulle göras. Och som sagt, jag var inte involverad vid den här tidpunkten 2014 heller, utan det var en kollega till mig. Så att, Då har inte jag fler frågor. Tack så mycket. Då har vi kanske advokat Jensen som ställer någon fråga. Nej, tack. Nej. Då är förhöret slut. Så, advokat Jensen, varsågod. Tack så mycket. Ja, Lasse, du hörde ju igår, dels så fick du vittna själv och du hörde också igår både Christer Eriksson och Olle Jönsson uttala sig om de samarbetssvårigheter som motparterna gör gällande. Jag vill egentligen bara fråga dig hur du ser på den saken. Det är en öppen fråga, men det ställs lika väl. Ja, kan vi säga så att jag håller med Christer att när vi startade detta bandet, Christer kom med ett par år senare, men så var det liksom en tanke att vi skulle hamna i den här situationen. Och jag håller med Christer om det, att det är tråkigt. Efter vi har gjort lumpen fyra man samtidigt 74, mockade vi i maj, så gick jag inte tillbaka till mitt civila jobb på mekanisk verkstad, vilket de andra gjorde. Jag valde istället att sitta från morgon till kväll och boka in spelningar som hade tonats ut under lumptiden. Och fick till en bra spelplan, men det var hårt arbete från morgon till kväll i över ett år innan vi alla kunde leva på att spela. Själv levde jag på skåp och vatten hemma hos mina föräldrar. Jag hade även hand om ekonomin
Vi hade inget bolag på den tiden, utan vi körde en gemensam kassa där jag skötte ekonomin och löner och lönutbetalningar. Jag hade också hand om och skrev ner alla texter till låtar som vi skulle repa in och harmoni och jobba. Jag jobbade också stenhårt på detta under 15 år till vi startade ett bolag när vi köpte in vissa tjänster naturligtvis. Så att jag vill bara säga det med detta, att vi var liksom fem stycken som drev fram detta till så stort som det blev. Och jag var lika viktig kugge det som någon annan. Kan du flytta mikrofonen? Ja, absolut. Men det jag hörde igår, va? Det är liksom... Det tycker jag måste bemöta på något sätt. För att det fortsätter med påhopp och falska anklagelser och lögner som har varit som eskalerade min sista tid i Lasse Stefans. Och jag förstår ju att det var för att jag skulle brytas ner så till en milda grad att jag skulle se upp mig själv. Vilket jag inte gjorde, för jag hade kärlek till mina fans och till musiken som jag spelade. Jag har alltid skött min uppdrag i LS till punkt och pricka och alltid kommit på spelningarna, betett mig korrekt mot både arrangörer och skivbolagsfolk, producenter, fans och roddare. Roddare som jag ofta fann gråtande i bussen efter att det blivit förnedrad och illa behandlad inför andra människor. Ursäkta mig, du sitter inte och läser innantill nu. Jag ber om ursäkt för detta. Detta är ett förhör, men det är, som ordförande berättar förstår, också delvis en plädering. Frågan är om rätten vill höra det under det här punkten eller under plädering. Under plädering, så. Ja, tack. Då Lars, då ställer jag för den frågan. Enligt din uppfattning, har det förekommit några samarbetssvårigheter mellan dig och de övriga ledamöterna i kommunitbolaget som har medfört att de har varit, enligt din uppfattning, korrekt att du skulle uteslutas? Nej, det har det inte gjort. Jag fick ju höra igår om samarbetssvårigheter att jag till exempel uppskattade guldplattorna som vi fick. Vilket är ett helt horribelt påhopp, för att det är klart, så mycket som jag också har jobbat med detta, så är det klart att jag gläddes åt alla våra framgångar. Det handlar inte om några samarbetssvårigheter för att han tycker så. Därmed tycker jag att det är dålig sammanhållning och när det röks i bussen och det röks i logerna och arrangörerna kommer in och ber dem sluta röka och de bara nonchalerar det. Det tycker jag är dålig stil, skapar dålig stämning helt enkelt. Lars, igår så fick vi höra att, tror jag, från Olle Jönsson, att det var en strid eller oenighet mellan honom och dig om vem som skulle sjunga på plattor på spelningen. Har du någon kommentar till det? Jag kan väl säga så att jag blev väldigt funderad om Olle säger att han fanns det, skulle han gärna kunna stå bak draperiet eller bak backdropen och bara sluta han brinn, bara han fick ju lov att vara med. Och då kan jag inte förstå varför han blev så arg och förbannad när skivbolaget tillsammans med Christer hade beslutat att det skulle spelas in en singel med mig som skulle testas till Svensktoppen. Olle blev så arg så att han överhuvudtaget vägrade att sjunga någonting alls på den plattan som skulle släppas då. Så det stoppades ju där. Vi hörde också... Och det tycker jag är dålig sammanhållning. Vi hörde också igår från Olle Jönsson att han hade vid något tillfälle varit sjuk och tvingats genomgå en operation. Och att ni skulle ta in en... som jag förstår, en ersättare för honom under viss tid. Det var en viss diskussion kring lönen eller kostnaderna för detta. Har du någon kommentar till den biten? Jag har inget minne om att jag skulle ha krävt att han skulle ha mindre betalt för att han bara sjöng istället för att både spela trummor och sjunga. Jag har absolut inget minne av. Det måste vara någon total missuppfattning om det. Sista frågan, enligt din uppfattning, var ju anledningen att du blev utesluten som bandmedlem? Olle gick ibland in i sig själv på något konstigt vis, och ibland så hände att han satte sig i bussen och inte pratade med någon på 2, 3, 4 veckor ibland. Och vi visste egentligen inte någon av oss vad som hade hänt, varför det var så.
ibland så frågar man Christer om han visste vad. Ibland så visste han inte, och ibland sa han att han säger att han ska sluta, han ska försöka efter en ny trummis och en ny sångare. Han ska bara vara med fram till semestern och sådana saker. Och en gång sa Christer att Ola hade lagt fram en önskan om att starta ett eget band tillsammans med Christer, att vi tre andra skulle bort. Och det tycker jag skapar en dålig stämning. Ja, det blir rätt. Ja, det sista också. Finns det enligt dig någonting som föranleder att du skulle sluta i bandet? Förutom att ni är oeniga om vissa saker, det är för uppenbart för alla. Nej. Primecrime.se. Jag tycker inte det fanns någon anledning alls att ta bort mig ur bandet och sätta mig på barbacken med ingen inkomst alls. Det skulle kunna sköts på ett mycket, mycket snyggare sätt. Ja, tack. Vill advokat Segersgård ställa någon fråga? Rätt många, va? Nej, jag har inga frågor. Nej. Då är förhöret slut. Ja. Tack. Ja, Christer, du har ju redan igår berättat om meningsskiljaktigheterna i bandet och hur du försökte jämka ihop det här till att fungera. Och vi har väl fått ytterligare då vidimerat av Lasse idag att det var svårt med sammanhållningen i bandet. Och detta leder ju fram till de här händelserna den 4 och 5 maj och beslutet att Lasse måste sluta. Den enda frågan jag har till dig är egentligen, var samtliga bandmedlemmar och bolagsmän i kommanditbolaget ense om att Lasse måste sluta? Ja. Det var det. Tack. Nej, tack. Tack. Då ska vi försöka sammanfatta detta mål som har pågått i lågintensivt och högintensivt sedan 2012 egentligen, i domstolen sedan 2019. Jag ska då kolla mig ganska kort. Målet gäller ju egentligen en enda fråga, enkel i sin omfattning, kanske svår att avgöra. Det rör sig om frågan om Lasse Sigfridsson AB fortfarande äger den andel i kommanditbolaget som han ägde från starten 1989, i vart fall fram till maj 2012, eller om man ska hålla sig till spararnas uppfattning, möjligtvis 2014 eller möjligtvis till och med så sent som 2019. Då påstås i målet att Lasse Sigfridsson AB frivilligt har utträtt ur bolaget. Jag kan inte finna att någonting i målet tyder på det. Det är ju helt klart, har vi hört under de här dagarna, att det är så att Lasse Sigfridsson, och därmed åberopas det nu också att Lasse Sigfridsson AB har blivit sparkat eller uteslutet från kommanditbolaget. Lasse Sigfridsson har också berättat att han inte accepterat detta. Han har agerat på olika sätt. Han har velat fortsätta som bandmedlem i bandet, har förvägrats detta. Han har kontaktat ombud som i vart fall så sent som i slutet av 2014 har framfört uppfattningen glasklart i det här brevet som har åberopats att Lasse Sigfridsson AB anser sig fortfarande vara kommanditdelägare i bolaget. Sen påstår motparterna att det har varit tyst sedan dess och att det då i sin tur skulle kunna på något vis konstituera ett frivilligt utträde eller någon konkludent handlande som gör att man har accepterat att inte vara kommanditdelägare. Jag har inte bara två kommentarer till det. Anledningen att Lasse Sigfridsson eller hans bolag inte har agerat är att han har fullt upp med sitt övriga liv. Har väl också känt sig illa behandlad och kanske inte har varit intresserad av att konfrontera motparterna på ett sätt. Dessutom har det i årsredovisningar för kommanditbolaget 2012, 2013, 2014, 2015, 2016 och 2017 angetts att han är kommanditdelägare. När han i början av 2019 dock får information från Bolagsverket att här har det skett en avregistrering så reagerar han kraftigt. Det kan jag vidimera. Han kontaktade mig omedelbart efter och vi har därefter haft en kontakt med först med Kia Kylbo och sen med bolaget Svanebolagen utan att fått någon respons. Jag menar att det är helt klart att Lasse Sigfridsson inte har frivilligt utträtt som bolagsman i kommanditbolaget.
Den här betalningen som har skett under 2013 tror jag det var, 93 000 kronor har vi diskuterat. Två uppfattning som också menar jag finns stöd för i bokslutet för kommunitbolaget, så är det inte en slutreglering utan det är en reglering av instående vinstmedel för 2012. Kia Kylbo berättade här igår att hon har egentligen ingen uppfattning om detta. Hon har bara fått mejl ifrån Lasse Sigfridssons revisor. Olle Jönsson kommer inte ens ihåg detta och Christer vet inte riktigt hur han ska ställa sig som jag uppfattar det hela. Sammanfattningsvis i den biten så finns det ingenting som, enligt vår uppfattning som styrker eller ens antyder att Lars Sigfridsson AB frivilligt skulle ha utträtt ur kommunitbolaget. Sen är frågan vad som har hänt i början av maj 2012 och det finns ju ett protokoll som har åberopat i målet som är daterat den 4 maj. Jag trodde fram till igår att det var svararnas uppfattning att det var just det mötet den 4 maj som uteslutningen hade skett, men vi hörde ju igår från i vårt fall från Christer Eriksson att det var det nog inte alls, utan de här diskussionerna fortgick 4, 5 och kanske ytterligare senare. Och det styrker ju det Lasse Sigfridsson säger under sitt förhör att han har fått reda på detta i efterhand via ett telefonsamtal och först därefter har fått det här protokollet som har producerats av vem, oklart, när, oklart. Det är dessutom enligt protokollet avsett styrelsemöte i aktiebolaget, alltså inte i kommunitbolaget. Så, sen påstår då också, eller görs gällande från utsidan, att det har kanske skett en uteslutning senare än 2012. Oklart när och varför, men man gör i alla fall gällande, som jag har förstått, en särskild grund att uteslutningen har skett i och med att man har undertecknat en ändringsanmälan till Bolagsverket 2019. Det är ju rätt friskt påstående, vågar jag säga, att man genom att bara skicka in en ändringsanmälan till Bolagsverket ska och konstituera en uteslutning av en bolagsman. Det är ju friskt vågat, måste jag säga. Men allt detta är egentligen inte särskilt intressant. Det enda intressanta är, finns det grund för att utesluta Lars Sigfridsson AB som kommer dit eller ej? Nej, det finns det inte. Vi har hört här i målet 2019 och framåt att det har förvarit samarbetssvårigheter. Vi har också hört från Christer Eriksson och Olle Jönsson om det som görs gällande. Och till viss del har väl också Lars Sigfridsson bekräftat detta, att de har varit oeniga om saker och ting som man är ibland. De har alltså samarbetat här i 40, nästan 50 år tror jag. Det är klart att under de åren gång så har man olika uppfattningar om stort och stort. Jag frågade också igår Christer Eriksson vad syftet var. Vad var verksamheten i kommanditbolaget? Och jag fick det klart för mig att det är att genomföra spelningar. Det är det enda uppdraget som kommanditbolaget har, som jag vet jag förstår. Och då frågar jag också om Lasse Sigfridsson fram till maj 2012 hade varit med i bandet och genomfört spelningen. Och fick, som jag uppfattade, ett klart svar. Ja, det hade han varit. Då har han alltså, i min uppfattning, genomfört det han är skyldig att göra. Vi kan väl också se vad krävs det för att utesluta en bolagsman från kommanditbolag. Jag ska kort läsa från lagen om handelsbolag och enkla bolag som jag rätten känner väl till. Det står i andra kapitlet 25 paragrafen att på begäran av en bolagsman ska ett bolag genast träda i likvidation om någon annan bolagsman väsentligt åsidosätter sina skyldigheter enligt avtalet. Eller om det annars finns viktig grund för bolagets upplösning. Så finns det också i kapitel 230 paragrafen en instruktion som säger att man istället kan utesluta den här bolagsmannen som har betett sig illa under vissa förutsättningar. Min uppfattning är glasklar. Det finns inget här i det här målet som är i närheten av att visa att Lasse Sigfridsson AB har väsentligt åsidosatt sina skyldigheter. Skyldigheterna är att bete sig hyggligt och framförallt att spela i bandet. För mig är det helt ostridigt att det har skett. Vad som har hänt därefter har jag gått igenom är egentligen sekundärt. Det finns ingenting i det informationen och den agerandet därefter heller som visar att Lasse Sigfridsson på något vis har... Han kan inte ha agerat felaktigt, för han är ju enligt motparten redan utslängd. Och han har frivilligt inte heller accepterat att bli utslängd. Som sagt, ingen grund finns oavsett vilken uppfattning motparten har i övrigt. Vilka beslut som än kan ha fattats, när och hur och vilken skepnad, oklart vad, saknar betydelse. Finns ingen grund för detta. Lars Sigfridsson har inte accepterat att bli utsluten.
och därför ska talan bifallas. Tack. Var det klart? Ja. Ja, bra. Ja, alltså det här målet, det handlar ju från början om ett gäng grabbar som bildar ett band. Och det går bra och det blir många spelningar om man gör skivinspelningar och annat. Och det här måste ju då få en ekonomisk sida också. Och den här ekonomiska sidan för bandets verksamhet, den konstruerar man så här att alla gager som bandmedlemmarna får för sina livespelningar, sina framträdanden, de ska fördelas efter löpande arbetsinsatser och de hamnar i kommanditbolaget LS Musik. Stefans Musik kommanditbolag. Där är varje bandmedlem delägare genom ett bolag. Allt annat som har med bandet att göra. Immateriella rättigheter, royalties för skivproduktioner, scenproduktioner, försäljning av merchandise etc. Det hamnar i ett annat bolag, LS Musik AB, som då via LS Holding AB ägs av bandmedlemmar. Detta måste man ha med sig hela tiden. Över tid så uppstår det samarbetssvårigheter och till slut blir det omöjligt att spela ihop. Man står inför en splittring av bandet. Antingen lämnar Olle eller så lämnar Christer. Förlåt, Olle eller så lämnar Lasse. Men man löser det genom att Lasse får lämna bandet och annars hade bandet nu inte funnits idag. De övriga fortsätter att spela ihop och Lasse han gör solokarriär. Från att ha varit bandmedlemmar tillsammans i ett samarbete så har man nu blivit konkurrenter. Det här fortsätter under flera år utan att det förs några som helst kontakter mellan Lasse och de andra bandmedlemmarna. Och plötsligt så kommer då den här frågan upp att man bör göra en anmälan till Bolagsverket. Och det gäller inte bara Lars Sigfridsson AB utan det gäller även Hans Sigfridsson AB och Anders Pettersson Produktions AB. Som alla har lämnat bandet ungefär samtidigt. Det är Lars Sigfridsson får nys om den här avregistreringen som han ser en möjlighet att försöka få del av de pengar som bandet har tjänat på inspelningar eller på spelningar efter det att han har lämnat bandet. Och det är därför som Lasse har begärt att tingsrätten ska komma fram till att han fortfarande via sitt bolag LS Musik, Lasse Sigfridsson Musik AB är bolagsman i kommanditbolaget och ska få del i de gager som han har spelat in efter. Och detta då trots att Lasse, han har inte varit med på en enda spelning i bandet sedan 2012. Han har begärt och fått ut hela sin andel och insats i kommanditbolaget. Och han har i vart fall inte sedan 2014 gjort gällande att han har någon ägarandel i bolaget. Och slutligen så gör han det trots att han redan i sin årsredovisning 2013 bekräftar att han har lämnat delägandet i det här kommanditbolaget. Och det är egentligen det som är frågan. Ska Lasse få del i gager för bandets framträdande efter det att Lasse slutade som bandmedlem? Och då är frågan. Finns det någon grund för uteslutning? Igår hörde vi både Christer och Olle berätta om konflikterna i bandet. Att det byggs på över tid. Sten läggs till sten. Konflikterna avlöser varandra. Till slut så blir det så svårt att framförallt då mellan Olle och Lasse att någon av dem måste på ett eller annat sätt lämna bandet eller så splittras det. Den här historien vidimerar ju Lars Sigfridsson idag. Han säger att han skulle brytas ner tills att han skulle sluta frivilligt. Det var dålig sammanhållning på grund av att man rökte i bussen och logerna. Olle blev så arg så att han ville inte vara med och medverka på en hel skiva eftersom Lasse skulle få spela in en singel. Här är flera exempel även idag på sådana samarbetsförhållanden som gör det omöjligt för Olle och Lasse att stå på samma scen. Det som händer då i maj 2012 det är att Olle säger antingen så slutar jag eller så slutar Lasse och vilka kommer med mig. Christer har på ett trovärdigt sätt igår försökt berätta hur han försöker jämka och hitta en lösning på detta. Men det går inte. Man klarar sig inte utan frontfiguren Olle Jönsson. Alla bandmedlemmar tillika bolagsmän förutom Lasse. De är eniga. Ska bandet överleva, då måste det vara Lasse som lämnar bandet. Christer sa igår att han är övertygad om att Olle hade lämnat bandet. Och då hade det fått om Olle hade lämnat bandet så hade det fått lägga ner. Om bandet lägger ner, ja då blir kommanditbolaget av med sin enda inkomstkälla, nämligen gagerna från spelningar.
Och det är detta som gör att vi har en viktig grund för att, igen, att då likvidera bolaget eller att utesluta en bolagsman. När en uteslutning av bolagsman är det enda alternativet till en likvidation, ja, men då föreligger också grund för att utesluta den här bolagsmannen. Nu är det ju tyvärr, nu är det ju så ska jag säga att de inblandade i det här målet, det är spelmän. De är inte jurister, de är inte ekonomer. Det är möjligt att man inte har upprättat något dokument som är formulerat på det sättet som vi jurister är vana vid och kanske hade önskat. Och som uttryckligen anger att det är just Lars Sigfridsson AB som är kommanditdelägare i Lasse Stefans Musik KB som har utesluts. Utan det sker ju på rent praktisk, på ett praktiskt sätt. Det är Lasse Sigfridsson som måste sluta och avsikten med detta kan inte missförstås. Vi ska återigen poängtera då. Kommanditbolagets enda verksamhet består i att ta emot och fördela gager mellan bandmedlemmarna. Allt annat, alla tidigare skivrättigheter, immateriella rättigheter, varumärken, intäkter, kostnader för scenproduktioner etc. Det finns kvar i LS Musik AB och där är Lasse ostridigt fortfarande indirekt via LS Musik Holding AB delägare. Att uppfatta de här händelserna som att övriga bandmedlemmar och bolagsmän menar att ja, Lasse han ska sluta i bandet men hans bolag ska givetvis fortsätta att få del av alla gager för spelningar som vi genomför. Det faller på sin egen orimlighet. Självklart är avsikten att Lars Sigfridsson ska anses utesluten som bolagsman samtidigt som Lasse entledigas som bandmedlem. Och motpartsombudet gör då en stor sak av att ja, här finns ju inga skriftliga beslut. Vi har ett styrelseprotokoll, oklart när det är upprättat och så vidare. Jag vill påpeka då att det finns inga formkrav vad gäller bolagsavtal, inte heller när det gäller uteslutning. Tittar man i kommentaren till lagen om handelsbolag och enkla bolag som Stefan Lindskog har skrivit, då nämns detta på flera olika ställen. Jag nöjer mig med att hänvisa till ett av dem och tittar man då till kommentaren till andra kapitlet 30 paragrafen under avsnitt 4.1.2 så skriver man precis så här. Någon särskild form för hur påkallande av uteslutning ska ske föreskrivs inte. Tittar man upp på det efterföljande händelseförloppet också så talar det också emot att parterna skulle ha varit en annan åsikt än att verkligen kommanditbolaget Lars Sigfridsson AB ska uteslutas ur kommanditbolaget. Kia Kylbo berättar att bara dagarna efter så slutar kommanditbolaget att betala ut den här preliminära vinstandelen till Lars Sigfridsson AB. Det är alltså den intäkt som Lars Sigfridsson har haft som födkrok under i princip hela sitt liv. Nu säger motpartsombudet att Lasse av uppfattningen att han fortfarande är bolagsman och att samtliga bolagsman har rätt till lika andel av kommanditbolagets resultat. Det är ju en tvistig fråga, men om man nu anser sig vara bolagsman med lika rätt till andel i bolagets resultat och det resultatet slutar att utbetalas månadsvis. Vad är den normala reaktionen då? Ja, det normala är ju naturligtvis att man omedelbart tar kontakt med bolaget och begär att utbetalningarna ska fortsätta. Men det gör inte Lasse. Lasse han tiger still. Kia har berättat igår att hon inte vid något tillfälle har kontaktats av Lasse. Jag har begärt att de här utbetalningarna ska fortsätta. I nästan hela 2 år, från maj 2012 till april 2014, så tiger Lasse still. Istället så startar han en egen karriär. I april 2014 så skriver Lasse sen i sin årsredovisning att delägarskapet har upphört och att han nu driver verksamheten i egen regi. Går vi ytterligare 2 veckor framåt, då skriver Lars Sigfridsson AB:s revisor på uppdrag av Lasse och ber att man ska se till att Lasses innestående medel i kommanditbolaget blir överförda till Lasses bolag. Kan man ju säga, kan detta vara ett missförstånd? Ja. Så Ingmar Lindahl är godkänd revisor på Grant Thornton. Han vet skillnaden mellan som är innestående medel och en accepterad resultatandel för 2012. Och ändå skriver han precis som man gör. Är det så här man gör när man anser sig vara bolagsman med rätt till lika andel i ett kommanditbolagsresultat? Nej, men det är det ju inte.
Det är så här man gör. Om man har accepterat att man inte längre är bolagsman och ber att få ut det belopp som man skulle ha fått vid skifte. Olle och Christer, de berättar att de accepterar och godkänner att betala ut de här innestående medlen. Och sen andas de ut, för nu tror de att i och med det här så är vi avslutade med Lasse. Och efter den här utbetalningen så är det också med ett enda undantag tyst när det gäller Lars Sigfridsson AB:s delägarskap i kommanditbolaget. Det finns ett undantag och det är det brevet då, aktbilaga 40, som kärandesidan har gett in. Nu är det ju då inte ställt till kommanditbolaget, utan det är ställt till LS Holding AB och LS Musik AB:s ombud. Och det är författat av Lars Sigfridsson AB:s ombud. Och vad vet vi om det ombudet? Egentligen ingenting. Crime. Visst han ens om att Lars Sigfridsson redan tidigare under året hade begärt och fått utbetalt samtliga innestående medel? Nej, det visste han kanske inte. Sen händer ingenting. Man tvistar om en massa andra olika frågor mellan Lars Sigfridsson AB och LS Musik Holding AB och även Warner. Men när det gäller andelen i kommanditbolaget är det tyst. Det är tyst 15, 16, 2017, 2018. Det är först när den här avregistreringen görs som Lasse ser chansen att kräva pengar. Och det är då den här cirkusen tar sitt avstamp igen. Och när detta görs, då har Lasse inte medverkat på en enda spelning under mer än 6 år. Inte en enda krona av de gager som har kommit in i kommanditbolaget under den här perioden har Lasse bidrat. Istället har han startat en egen karriär som konkurrerar med kommanditbolaget och Lasse Stefans. Självklart är det inte okej att en bolagsman upphör och bidrar till verksamhetsförmålet och istället börjar konkurrera. Om inte Lars Sigfridsson AB redan sedan tidigare var uteslutet, så föreligger det i vart fall vid den här tidpunkten en grund för uteslutning. Det saknas som sagt var formkrav för hur en uteslutning ska gå till. Men Olle och Christer har berättat att de var övertygade om att Lars Sigfridsson AB hade lämnat som bolagsman för länge sedan. Och Martin Benz har idag bekräftat att Olle och Christer var ensamma att Lars Sigfridsson AB inte skulle vara bolagsman. Och det har också framkommit med all önskvärd tydlighet att det finns inget intresse från någon av dessa att Lars Sigfridsson AB ska vara bolagsman. Och därför skickar man in den här avregistreringsanmälan. Återigen och avslutningsvis, är det rätt och riktigt att man ska ha rätt till en andel till ersättning från spelningar som man inte deltar i? Självklart inte. Därmed så är jag beredd att överlämna målet. Tack! Tack. Bara några kort replik på det min kollega just nämnde. Han pratar mycket om ekonomin här. Ekonomin är ju faktiskt inte, även om det naturligtvis är viktigt, är det ju faktiskt inte en fråga för domstolen i det här fallet. Utan det är frågan om är Lasse Sigfridsson AB kommanditbolaget eller inte. Huruvida ekonomin är på tapeten eller inte, det är inte i det här målet i alla fall. Och sen är det ju korrekt som min kollega säger att det finns inget formkrav på hur ett beslut om uteslutning ska meddelas. Det är helt korrekt. Men det finns ju ett krav på en grund för uteslutning. Det kvittar vad Lasse Sigfridsson tycker, det kvittar vad Olle Jönsson tycker, det kvittar vad Christer Eriksson tycker, det kvittar vad jag tycker. Grunden för uteslutning i ett bolag är att en bolagsman väsentligt åsidosatt sina skyldigheter. Och jag har fortfarande inte hört något om detta. Det är den frågan tingsrätten ska avgöra. Ingenting annat. Uppfattningen har jag klar för mig. Motpartsombudet har sin uppfattning. Parterna har naturligtvis en helt annan uppfattning. Helt irrelevant. Finns det grund för uteslutning? Nej. Det finns det inte. Om det finns en grund för uteslutning så kan man möjligtvis ta upp det som min kollega nämnde. Att man slutar att bidra till bandet. Ja, det säger man ju igår här redan att Olle Jönsson är den som tar initiativ till detta. Jag slutar i bandet om inte Lasse Sigfridsson får kicken. Det är väl ett hot om att upphöra med sina skyldigheter mot bolaget. Då kan man väl lika vara ange att Olle Jönsson som i så fall initierar det hela. Slutligen ska jag bara säga så här. Det är väl magstarkt att påstå att Lasse Sigfridsson inte bidrar till bandet. Det är inte han som har startat igång processen.
processen har satts igång av motparterna som utan grund har beslutat att skilja honom från bandet. Och därmed påstår man också som kommanditdelägare. Det är inte Lasse Sigfridsson som har satt sig i den här situationen.